äntligen blivit dags att resa runt i Sverige och hitta vilken följare som gör den bästa hamburgaren. Idag befinner vi oss i Skåne län, i Småland, Dalarna, Södermanlands län, Hallands län, Gotland, Sundsvall, Norrland, Uppsala län, västkusten, Östergötland, det är Stockholm. På en första plats, grattis! Mina damer och mina herrar, hjärtligt välkomna till Hamburgerfinalen. Det har äntligen blivit dags. Jag har samlat 12 personer från 12 olika län från hela Sverige för att ta fram en vinnare här ute idag på Vädergårdsmejeri, en liten bit utanför Stockholm. Det är här vi kommer styra upp hela finalen. Och för dig som tittar på det här just nu och inte hänger med i banan, vad är det för någonting? Vadå på final? Vad snackar ni om? Det här är en serie som jag startade för över 2 år sedan. Det åker hem till folk från olika län i hela Sverige och käkar deras burgare och så väljer ut en vinnare i varje avsnitt. De här vinnarna från respektive län har jag då samlat i en final för att idag ska vi ta reda på vem som egentligen är bäst. Så idag är vi som sagt ute på Vädergårdsmejeri och jag har stött upp det här eventet tillsammans med Burger Store och massa andra sponsorer. Vi kommer igenom dem sen och jag måste bara säga stort tack för att de har gjort det här möjligt. Så välkomna till Burgerfinalen helt enkelt. Skitkul att ha kollat in på kanalen. Glöm inte att tumma upp där, subscriba. Vad vet jag, kanske skriv någonting i kommentarsfältet. Det här är nog den mest planerade videon jag någonsin har lagt upp på min YouTube-kanal. Och det känns helt sjukt och magiskt att allt är på plats och att det sker idag. Nu kliver vi in på eventet och tar reda på vem som gör Sveriges bästa burgare. Så det första vi ska göra när vi kliver in på själva eventet, burgareventet, är att vi ska dra till Pit Boss. Här har de en burgarskola helt enkelt. Ja, då är det folk som kan anmäla sig till en kurs egentligen för att lära sig hur man smashar burgare. Så just nu har vi några som kör där. Så jag tänker att vi går och snackar med dem och kollar hur det går. Hallå, hallå där! Hallå! Hur går det för dig? Det går bra. Det går bra? Det går fint, det går fint. Ja, det är burgarskolan här alltså. Yes. Skolan är full rulle. Har vi någon burgare ni vill visa upp? Okej, okay, all right. Ja, men här snackar vi. Det är du som är här. Ja, lite. Jag kör teamwork här i grillen. Ja, hur går det för herren här då? Går bara bra. Jag tror det. Det är normalt. En ost som sagt. En ost. Okay. Där vi börjar skolan helt enkelt. Vi kliver vidare till Omberg. Ser ni grabbar? Hallå, hallå, hallå. Det här ser helt sjukt ut. Berätta, vad är det vi ser? Omberg då, som där vi har tagit fram utekök. Ja. Vi utekökar oss vid stål med granitskiva uppe på. Alltså, ser den? Alltså, det här är ju... Ja, det är ganska maffigt. Ja, men det här är helt sjukt. Alltså, utekök. Ja. Alltså, om man skulle ha det inne skulle... Ja, det kanske man inte kan ha, men alltså, det är storleksmässigt så är det är stort. Mm. Det är väldigt lyxigt. Så man köper ju modul för modul och sen fäster man dem. Så de kommer ju dels monterade, vilket är supersmidigt. Ja, så det kommer ju i stora kartonger. Och sen har du uppe på en timme. Och så finns det en gasolgrill till det. Ja, just det. Ja, det är helt sjukt. Men om man vill bara kanske köpa typ den här delen, går det också? Ja, alltså, så man måste inte köpa allt, nej, tycker jag. Nej, nej. Alltså, den kan vi köpa grillen. Om jag skulle vilja köpa hela det här liksom. Mm. Vad ligger prislappen på? Rent spontant så känns det väldigt dyrt. Ja, sen så nu är det 2 kylar. Det kanske man inte ska ha. Men lite... allt det här ligger på typ 75. Okej. Okay. Men jag tyckte det var ändå ganska rimligt. Jag ganska det skulle rimligt vara, pris ändå. Jag trodde det skulle vara upp mot 100, men det här är ju... Så. Men säg att man vill ha en grill, man vill ha ett hörn och sen vill man ha ett kylskåp med vass då. Ja. Så att du kommer härifrån. Ja, men exakt. Ja, men det här är rimligt. Det är rimligt. Ja, exakt. Här. Men då kommer du under av runt 50. Ja. Kanske lite mer. Okej. Okay. Och då får du ändå ett fungerande utekök som har kylskåp, har vatten och allting. Okej. Okay. Ja, jag kanske... Hör du av mig? Ja, men det, ja, det gör jag nog, för jag vill ha ett utekök. Det är, ja, grymt. Mina kära gudrums. Här har vi dem. Här har vi. Tjena grabbar. Tjena, tjena. Nu är jag äntligen här. Aha. Efter mycket. Jag har väntat på dig. Ja, det har väntat. Ja. Okej, men vad bjuder ni på då? Det börjar vi. De är mini. De är mini. Vi är Sverige som är lite dressingar som jag gör själv förstås. Och du är någon typ av såsexpert, vad du ryktar om. Ja, ja. Alltså jag gör korv, jag gör såser, jag gör dressingar. Jag har en schysst palett kan man säga. Ja, men det måste vara svårt att smasha när det är så minimalt liksom, eller? Jo då.
Det kanske funkar bra. Nej, men det går an. Och så får man dem i en sån här liten gullig skål. Ja, okej, schysst. Tackar, tackar. Det här såg ju helt otroligt ut. Vilka coola du har. Tack snälla. Tack så mycket. Det var grymt. Det var bra. Tumme upp på dem med. Räcker det för att kvala i tävlingen eller? Det här var inte dumt. Men du har ju massa olika grejer här. Kan du berätta? Ja, alltså vad du, jag har med mig chili mayo som du precis fick. Jag har med mig en mojo rojo typ. Alltså vinaigrett med paprika och cayenne. Jag har med mig en chimichurri. Alltså typ vitlök, persilje, vinaigrett. Honungsmajonnäs. Jag tackar så jättemycket. Ja, tackar. Tack, tack. Då kliver vi vidare till Burger Store som faktiskt är huvudsponsorn till den här videon. Tack än en gång. Alltså på riktigt. Att Burger Store är med. Och utan dem så hade vi aldrig kunnat göra hela eventet. Och tidigare började jakterna så jag bara stort tack. En gång. Så de är här med sina kryddor. Vi har lite chips, vi har lite smashers, vi har lite allt möjligt. Vi har tröjor, vi har tischor. Där är tischarna på mig idag. Vi kör inte den vanliga börjartischen jag alltid pickar på mig. Utan jag tyckte att idag kör vi den här. Vi representerar finalen. Det blir grymt. Här har vi lite, här har vi sådana tischer man kan köpa. Grabbar, ja, du har ju köpt en tischa ser jag. Inte lika någon som mig. Den är till och med signad där också. Det är bra. Ja, det är bra. Det är min. Alltså vet du vad, den här, det är nästan att du hänger upp den på väggen. Det är massa signs här, det är skitsnyggt. Här har vi lite grejer. Är det här chips? Det var väl det här? Rubb. Okej, kryddmix. Trevligt. Hallå, hallå! Hi. Here we got poppamies. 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 Okej. Poppamies, yeah. Can you tell me, what is this? Is it Poppamies is a Finnish brand we started 15 years ago as a chili company first. Then we expanded for our barbecue stuff and then now we have snacks, mayos, everything like that. Our thing is we do flavors. We do strong flavors also. Okay. And over here we are presenting our barbecue sauce series and the hot sauces over here. And Burger Store, they're selling everything over here in Sweden, our stuff. Can I try the strongest you have here? Yes, sauce. This one we have over here, it's called Smoky Reaper. We also have a stronger one, which is called Fire Demon. Oh no, it sounds But you can scary. Buy from Burger Store. Okay. All right. Everything can just be found with just Burger Store. Just a little bit. Tip is this too much? Yeah, it's quite much. Oh, tjena, hallå! Jag kör också. Ja, jag trodde inte det skulle vara så starkt. Det såg inte så starkt ut, men okej. Okay. Oh, it's very spicy. That's the strongest one. Yeah. That's the stronger one? But okay. Not everything is so spicy. You have to remember that one as well. All the sauces are different. Yeah, it builds the heat for a couple minutes, so it's... Yeah? Yeah. Okay, I have a drink or something. Jag måste ha en dricka. Jag tog någon stark sås där. Höll på att dö. Och vattnet är slut. Nej, men. Nej jag skojar, det finns. Varför gjorde du det där för? Det är skitdumt. Så här har vi själva scenen. Det är här vi har juryn som faktiskt kommer bedöma de här hamburgarna. Många kanske tänkt att är det jag som kommer bedöma burgarna. Men sanningen är att det kommer jag faktiskt inte göra. Utan vi har en utvald jury. Vi är några från Burger Store. Vi är Micke som vann Burger SM. Vi har Roy. Han var med Mästerkocken och så vidare. Riktig King. Vi har Nino som är en ägare av BAP. Och så har vi Simon Kaffi som har käkat en och annan hamburgare i sitt liv. Så jag känner att vi har en väldigt stabil jury som kan väldigt mycket om mat och speciellt burgare. Jag kommer vara med och inte att käka. Utan så här, jag tänker att jag har ju rest runt land och rike, valt ut personer och sen satt dem här och nu är det en annan jury som får bedöma dem helt enkelt. För så här, jag kan inte vara både framför kameran och sitta där hela dagen och kolla på massa grejer samtidigt. Det var lite för mig att antingen välja att sitta där hela dagen eller liksom göra det jag gör nu här och gå framför kameran. De kommer nog göra ett otroligt bra jobb. Jag litar på dem helt enkelt. Man kan ha fotoväggar här där man kan ta lite bilder om man vill det. Vi kan ta en screenshot här. 3, 2, 1. Hallå där, nu kommer du ut i rätt tid. Var är vi här? Sveriges bästa burgare. Är det Sveriges bästa burgare här? Varför inte du med i tävlingen då? Det är andra som måste komma. Ja, okay. All right. Men här är en restaurang då? Ja. Jag tar lite snabbt hit eller? Hallå där. Tänkte visa folket vad som sker här. Vad har vi här då? Är det bara burgare? Bonen och burgaren. Här är bara burgare. I huset bredvid har vi glass. Så vi säljer hamburgare på gårdens egna kött. Och osten från gården. Alltså jag säger det hela tiden, men ni har ju den bästa osten liksom. Och den är härifrån. Så mycket som jag har hypat den åt den. Här är vi liksom nu. Ja. Här är den ifrån. Det här är kärnan liksom. Här är kärnan, verkligen. Ni lär göra bra burgare med den osen då tänker jag. Det tror jag absolut. Jag har aldrig käkat härifrån, men jag har hört att det ska vara bra. Vill du käka nu då? Eller är du med?
En liten kanske kan klicka. Vet du vad? Jag kommer tillbaka om en kvart. En kvart då? Ungefär. Då är vi redo med en burgare. Ja, men vi är fan mysigt ställe helt ärligt. Det var ju skitnice. Här har vi då deras glasskalas. Hallå då! Hej, hej, hej. Jag käkade en jättestark sås. Och det bränner i min mun och jag dricker här, det hjälper inte. Jag tror jag behöver glass. Har jag kommit rätt? Ja, okej, absolut. Okej. Ja, men jag vill bara ha lite vaniljglass liksom. Ja. Vi kör en bägare. Det blir nog bra så. Ja. Det är mysigt. Det här var gott. Det här var riktigt gott. Lite glass på det här. Det känns ändå bra. Det är varmt som fan ute då. Jag tror det behövs. Vi kliver vidare. Här så har vi ett VIP-område. Där folk har köpt biljetter. Där man får ett... Vad ska man säga? Ett avskilt område. Man får även en burgare från restaurangen här. Är gratis. Pommes, dricka. Det här vill jag jättegärna testa. Det här är då, det är Väddö gårdsmejeri som har en tävling. Där man kastar hamburgare. Exakt. In i en ostskiva. Och det står, tävla och vinn. Kasta burgaren i osten. Tre kast. Så man vill ju då träffa... Ja men det spelar ingen roll egentligen. Då kör vi då. Dåligt. Dåligt. Tack så mycket. Jag var nog sämst idag. Jag kommer tillbaka sen igen. Ja. Ja. Jag tar min glass och kniver. Den här är ju sjuk. Riktigt grym. Sist men inte minst. Burger Store. Tjena. Tjena. Hallå där, hallå där. Välkomna. Tackar, tackar. Jag har gått förbi er några gånger här nu. Vi har småsnackat lite. Men jag har varit otroligt sugen på att testa era grejer här. Och vad bjuds det på? Här bjuder vi på grillad flappstek. Okej. Okay. Med chimichurri. Okay. Så att jag tänker att jag skivar upp lite här nu, ska du få smaka på något riktigt jävla gött, okay. Om man får säga så. Ja, ja, men det är klart man får göra. Ja, så jag tänker att vi gör så här. Lite flingsalt på det. Lite flingsalt. Och så kommer den hemliga ingrediensen. Hemmagjord. Chimichurri. Kan aldrig bli fel. Nej. Och det här. Det där är otroligt gott. Så där. Smaklig måltid. Tackar, tackar. Gud ja. Wow. Wow. Bra skit. Det här var bra skit. Bra, bra skit. Ja, det säger jag. 110%. Riktigt nice. Gött man kan... Men hur har du kört det där köttet? Bara... Hög temp. Ja. Och snabbt. 2-3 minuter varje sida. Och så innetemp 58. Får den lite medium rare. Ja, just det. Den är extremt juicy liksom. Ja, precis. Jag har kört lite goda Subways här nu med... Ja, men på tal om mackor, vad står du gör? Jag körde mackor förut med lite fläskigt filé och... Ja, men när det tog slut ytterfilén så körde vi Freddes flapsteak på macka med picklad rödkål, picklad silverlök, rostad lök. Och det var bra också liksom? Ja, så nu har folket samlat här och vill ha footlongs istället. Okej, okej. Det var portioner vi skulle göra egentligen. Ja, just det. Men så blev det att folk vill ha. Så jag har väl grillat 30 kilo plank nu tror jag. Ja, det är eller så pass. Ja. Och herregud. Det har rullat på bra här så att... 16 kilo fläskigt filé, ja. Och 20 kilo kandben. Ja, tror jag det. Tjatar ju allt. Ja, men kul att smaka. Ja, nej men verkligen. Så här inne är då ett tält där alla deltagarna får hänga och preppa och så vidare. De har varit där flera timmar och ja, men gjort sig redo med majonnäs, dressingar, du vet, vägt upp kött. Kolla vilket bröd de ska använda och så vidare. Och sen har vi också fixat så att de får använda alla de här grönsakerna. Det vi har, alltså vi har strösocker, vi har, om ni säger bröd. Gurka, pickles, dionsenap, senap. Ni ser, det finns hur mycket grejer som helst för dem att använda. Handskar, allt möjligt. Så här är själva prep-tältet då, helt enkelt. Verktyg för att smasha, ni vet, allt sånt där. Sen har vi även här. Här har vi även ett kylskåp. Här har vi färs, här har vi ägg, här har vi lök, här har vi bacon. Vi har ost, vi har jalapenos. Vi har hur mycket grejer som helst. Och sen när man har preppat klart här och liksom gjort sig redo, då rör man sig till andra tältet, så det är det vi ser på andra sidan där, det är själva tävlatältet. Och där har vi en, vad har vi? Vi har en, två, tre, fyra, fem. Där har vi fem grillar, så de får välja vilken grill de vill därifrån. Och smash in en burgare, grilla bröd, bacon, you name it. Och så kör vi då ett lag i taget. Jag vet om alla hör mig, men hej hej! Samuel heter jag. Välkomna hit allesammans, skitkul att alla är här. Idag styr vi upp en hamburgerfinal. Det här kommer bli väldigt spännande. Jag sitter här med Jörgen. Välkommen hit. Tja, Linus. Celine. Vi är från Burger Dudes, Sveriges största webbplats för burgare. Vi har ju åkt runt och gjort sådana här grejer innan. Varit i jury, testat hundratals, tusentals burgare i Sverige. Ja. Så det blir kul nu att testa liksom hemmakockarnas burgare, eller hur? Ja, men det blir roligt att testa om Sampe har lite samma kriterier som vi har för vad som är en bra burgare helt enkelt. Eftersom att det är han som har tagit ut deltagarna. Jag är Roy Nader, känd från YouTube och innan det är Sveriges mästerkock. Jag kan säga
säga så här. Jag kommer djupdyka in i burgarna. Texturer, balanser, krispigt, krämigt. Allt måste vara där. Det är jag som är Ninos och jag driver BAP med Rickard på Linnégatan i Östermalm. Jag har fått äran att vara med i juryn på Sveriges bästa burgare. Idag ska vi sätta bästa burgaren i Sverige. Simon, jag sitter i juryn. Ni som inte sett mig innan, jag har en YouTube-kanal och en TikTok-kanal och jag är känd för mina burgare. Jag är ingen hamburgarkung eller någon sån grej, men jag gillar hamburgare och det är första gången som jag gör mig det, men jag lär mig. Tjena, Micke Gustafsson, även känd som Mat och Vin by Micke på Instagram. Var med och vann hamburgersen förra året med Burger Store. Och idag är jag här som domare i Sampes bästa burgartävling. Okej, Herman, vad tänker vi här då? Vi tänker burgare, va? Vegans. Ja, vegans. Det här är vegans, inte kött, fett och sidor. Jag tänker en burgare som jag inte vann med, för jag fick andra chanser. Ja, det här är ralligt. Det här är andra chansen, exakt. Hon som egentligen vann i det avsnittet, hon var borta så kunde inte komma ut. Men du representerar ändå Halland liksom. Exakt. Kommer du leva upp till bevis liksom? Det återstår att se. Jag känner pressen redan nu. Har du blivit bättre än senast? Det var inte dåligt senast, men jag menar liksom, du förstår. Ja, men jag kommer köra exakt samma som senast. Okej. Det är Martinbröder. Jag kör Martinbröder idag. Du kör Högrev och Högrev och Bringa. Jag tror det är lite bättre råvaror än förra gången. Okej. Förra gången var det lite halvdana råvaror. Och den här gången har jag stått mer framför grillen. Du vet, tränat nu. Jag såg på Insta och alla medier det finns här uppe tiden. Häromdagen att du stod och övade lite häromdagen. Ja, kom du fram till någonting? Ja, men jag testade en massa grejer på först. Ja. Jag testade tre olika som fick käka och sa nej, den här är inte bra. Okay. Så jag testade lite olika, men jag kom fram till att det är den här som gäller. All right, jag ska inte kolla för mycket. Ja, lycka till. Tack. Martin, hur går det här då? Det går inget bra. Det går inget bra? Det går inget bra. Vad är det du försöker göra här? Nej, jag ska lägga ut köttet här, men vågen verkar inte vilja vara på min sida idag. Och vad, hur mycket behöver du? Jag ska 120 puckar. 120 puckar? Jajamän. Arvid, du står och... Jalapenos. Packa lite jalapenos. Snyggt. Simajo. Så ni delar bord här alltså? Jajamän. Det är lite samarbete. Men jag måste stå bredvid vinnaren här idag. Okej. Är det så? Jajamän. Ni kommer köra på det här bra, eller? Yes, potato buns kör jag på. Ja. Nu provgrillar vi. Tja. Okej, hur går det? Nu kör du provgrillning. Nej, men jag är snart redo här. Du är snart redo? Ja, jag bara väntar på den kingen där borta. Okej, okay. Och det känns bra? Det känns bra, förutom. Jag måste vara lite kritisk. Ja. Fettpappen får känna upp för backen. Det är inte tillräckligt. Nej, vi snackar. Men du har ju tal. Hur går det för dig då, Martin? Ja, det går bra. Vi ska börja nu. Ja. Först ut där. Men, du är först ut. Vad kommer du köra, tänker du? Alltså, är det något liknande sen senast? Jag kommer dra på nollan kiss igen. Jag känner att jag måste ha någonting från nollan med mig. Och då, gurkmajon, det är inte en vanlig grej. Nej. Så jag tänker ta med mig gurkmajon upp, ner hit till söder. Ja, det är snyggt. Det ser jäkligt bra ut. Och jag, rostningen och allting. Det ser fräscht ut, verkligen. Och hur tänker vi, hur har det gått? Är det någonting här under, eller? Nej, nu håller jag bara på att försöka vara så bra som möjligt. Okej, okay. Sorry. Ingen fara. All right, då. Ja, men schysst då. Hur går det här, Arvid? Vad tänker vi? Du är liksom här som ett wildcard. Ja, precis. Du skulle egentligen inte ha varit här. Det är verkligen den sista minuten här, men det är skitkul du är här. Vad tänker vi? Är du nervös? Vad tror du? Jag är nervös, men jag kan säga att jag har jävligt bra kött alltså. Ja, det är så. Vad är det för kött då? Hängmörat kan jag säga. Hängmörat, du vill inte säga mer liksom? 30%. Okej. Okay. Alltså jag har ju sett på alla dina TikToks och taggat mig i Instagram och allting. Alltså det ser helt sjukt ut. Det ser riktigt bra ut. Ja, tack så mycket. Du har en bra chans då, det tror jag. Mm. Absolut. Nej, men jag får bara önska dig lycka till då. Mm. Kör hårt. Men efteråt så får jag bjuda dig på början. Efteråt så ska du bjuda mig på början. 100%. Jag kommer säga vad jag tycker, ärligt. Ja, jävlar vilken picadoll. Här kollar vi temperaturen. Vi grillar bröd. Hur känner vi än så länge? Det är väldigt snart dags att köra igång liksom. Och här står det i ditt efternamn va? Ja, lite snyggt. Det var så coolt. Oj, jäklar. Ja, men där har vi fått in den lite förnuligt. Snyggt. Nej, men jag får väl önska dig lycka till. Tjena. Det var inte länge sedan. Nej. Är det vad jag tror att det är här? Ja, det här är det enda jag har tagit med faktiskt. Ja. Black garlic. Så den är en slags kar här nu, eller? Ja, exakt. Okej. Så det enda jag har tagit med? Ja. Det jag bjöd dig på var ju en riktigt specialare. Ja. Men jag kände att det är roligt att alla spelar på samma villkor här i tävlingen. Så att jag kände att jag kör på det som bjuds här. Okej.
och gör det bästa av det som finns. Ja, då. Absolut. Nej, jag är redo. Alltså, jag har ju käkat en stabil frukost för många timmar sedan. Liksom. Så jag tänker, du är lite hungrig. Jag börjar bli hungrig nu, men jag vet att det kommer att börja hela dagen idag. Så jag är redo. Joppa hade inte gillat det här. Det är lutning. Man slänger ner den där, så glider den ner i en jävla backe. Det är för fan i Sälen. Det här är inte bara då. Nej, men det får la duga. Det är så van att göra på stekpanna, utgärdspannan hemma, den blir ju riktigt svär. Ja, det är nervöst, köttet gör jag inte med mig idag tyvärr. Fetthalten verkar inte riktigt där, så att köttet delar sig när jag vänder på det. Ska testa en gång till, det här är min sista testburgare, för jag måste lämna in om 20 minuter, 5 burgare. Så där blir min sista test, så ser det ut. Så jag ska försöka flippa nu. Hjälper du honom? Ja, lite grann. Arvid här, han är en riktig konung på att göra burgare. 12 år och... Shoutout Arvids Burgers! Hey, Arvids Burger på TikTok och Instagram. Jag är väldigt... Man kan få ta bilder. Absolut. Grymt. Kegel, snyggt. Är du kvar idag eller? Ja. Ja, det är bra. Ta lite käk och glid runt lite. Det här är då en jalapeno och mayo. Jajamän. Bra. Snyggt. Ja, nu är det slutspurten här. Så vi håller på att steka våra burgare. Köttet hade inte den fetthalten jag ville ha. Så de blev lite tjockare. Vi hoppas att det är bra nog. Stekytan är sådär. Jag hade önskat att jag hade lite högre temp på stekhålet innan jag började. Men jag hoppas att det blir krispigt nog för att ta hem något. En jaffaleno och gurkmajonnäs jag gjorde. Så det är Hellmans majonnäs, det är lite inlagd gurka och jalapeno färs. Och det är lite lätt urtsalt i också. Kör lite silverlök, tjocka bitar för att få lite tung motstånd. Jag tänker vi kör ganska mycket silverlök, för silverlöken är ganska färsk. Fräsch smak, inte för mycket löksmak heller i den. Så det ska ge lite textur och lite extra löksmak i början. Känslan är glider runt där, folk är glada. Solen börjar sticka fram nu, jag har kollat på väderappen. Såg att det skulle regna och åska så vidare. De ljuger alltid, så lita inte på det. Det var annars det är bra, vi börjar glida in folk nu. Det är svinkul, folk gör sig redo med majonnäs, dressingar och checka tempen på grillen och allt möjligt. Så nej, det blir nog jäkligt bra tror jag. Handplockat svartpeppar från Madagaskar. Det är det enda jag hade med mig. Jag var långt att flyga från Luleå till Stockholm med trött och sånt. På min början har jag bara två komponenter. Det är min gurkmajonnäs med jalapenos och silverlök. Jag tänker jag håller början väldigt simpelt. Jag tror det är det bästa jag kan göra idag. Martin, två minuter. Yep. En minut kvar. Tidspress här. Temperaturen på stekbordet var inte nog högt när jag skulle börja. Vi hoppas att stekytan duger. Alldeles strax så kommer faktiskt den första burgaren in. Det är då 12 deltagare som kommer lämna in 5 burgare bort till den här. De kommer smaka den, säga lite vad de tycker och tänker. Men de kommer inte ge någon poäng nu i början. Utan alla poäng och alltid. Det går upp, eller det tar vi i slutet helt enkelt. Jag måste bara säga, jättekul att så många personer har kommit hit idag. Det är verkligen mer uppväntat än mig, så det är grymt. Tja, jag heter Martin, jag är 20 år gammal och kommer från Luleå. Sist jag var med i Börjajakt episode 9 så gjorde jag en Norrlandskis. Jag kommer gå på ungefär samma sak idag. Jag kommer utveckla den lite mer idag för att få den att se lite snyggare ut. Men principen kommer att vara likadan. Jämfört med de andra deltagarna så tror jag inte att jag vinner, tyvärr. Men jag är här för det är kul. Det finns så extremt duktiga personer här. Arvid till exempel 12 år och gör grymma burgare vid så tidig ålder. Tjena! Tja, mitt namn är Martin, jag är 20 år gammal och kommer från Luleå. Tillgör jag tillaget en Norrlands cheese, en klassisk Norrlands cheese som består av en gurkmajonnäs som jag har jalapenos i och även lite silverlök och lite krispy också. Köttet har jag använt 70% högrev och 30% nötbringa. Och sen en väddös egna köttaros. Så jag hoppas den smakar. Det är bara fel för övren idag. Nej, men ha mer kött. Okay. Första början inne. Allihopa sitter och käkar, tuggar, tänker, kollar lite textur. Ja, vad tycker vi? Är det en tumme upp? Det är det.
Och inte säga för mycket. Vågar inte säga för mycket. All right, all right. Jag gillar den inlagda gurkan. Ja, precis. Gurka är ju inte den vanligaste här nere har jag hört. Men i Norrland är det ganska vanlig klassiker att ha. Jag blev fan att den var lite syrlig. Det är inlagda gurkan som är syrligheten. Jag tänkte lägga någon picklad eller tänkte också, men jag tror det blir för syrligt. Det är en bra syra i den. Det är en bra balans. Det finns lite textur där. Jättegod börjar. Undrar ni vad den smakar? Den smakar fantastiskt. För att vara så lite råvaror i så sticker den ut, så den är jättegod. Det blir väl lite upprepande, men den inlagda gurkan var the highlight. Den var riktigt trevlig. Så ja, och det är som du säger, det är inte så ofta man har det här nere. När vi åkte uppåt så har det varit vanligare liksom. Så nice, bra jobbat. Tack så mycket. Det här var ju ungefär den början han bjöd på när jag var uppe i Luleå där. Vad var det i vintras? Eller är det någon extra touch på den eller? Gurkmajon har lite annan kryddning, men annars är den ungefär likadan. Okej, okay. Grymt. Och vad jag minns så var den väldigt bra. Han var ny i det avsnittet, så den var ju väldigt bra. Jag tycker det gick helt okej. Jag var inte jättenöjd med stekytan och ytan på brödet kunde vara lite bättre. Jag hann aldrig smaka hur syrlig den var. Utöver det så tyckte jag det var bra. Allt annat satt ganska bra. Jag skulle lagt en till ostskiva på, men jag glömde bort i stunden. Placeringsmässigt så jag tror inte jag kommer så högt där. Oavsett vart jag kommer så har jag haft det roligt här ändå. Så att, var det en bra upplevelse. Skapsar det fortfarande en snegrill, så det blir snea börjare. Men annars så. Det är kul i alla fall. Och jävligt varmt. Men vad fan. Jag säger bara en sak. Man ska ha Weber. Så är det bara. Det här är ingen dålig. Hur känner du då? Nej, men det känns bra då. Är du på nummer två? Jag är på nummer två, ja. Så du börjar ändå... Okay. Jag har aldrig grillat på timing innan. Jag bara grillar på känsla. Man är en lallare på heltid liksom. Ja. Så kommer man här och ska försöka vara en jävla mästerkock liksom. Ja, helst det. Ja. Nej, det är ändå ost och stekyta. Den är ändå godkänd eller? Vad säger du? Är den godkänd eller? Lite stel, lite dålig. Ja, jag har sett bättre. Men du har ja. Sett sämre också. Jag har sett sämre också. Ja, absolut. Det här är det du kommer bjuda på. Ja, tyvärr. Men alltså, han inte ens. Men varför smashade du nu liksom? Det är så här... Ja, men jag vet inte hur jag ska lägga upp. Vad har du mer kött? Ja, men jag har ju det. Alltså den här kommer ju fan bli kall liksom. Jag ser coleslaw här och grejer. Och vad jag minns när jag var hemma hos Hellman så var det han bjöd på början. Och det var barbecue grej. Jag tror han kör på samma burgare som senast. Den var faktiskt väldigt bra. Så vi får väl hoppas att Jörgen tycker detsamma. Har du lagt ner någon till ingredienser? Jag har lagt till en. Jaha. Det är lök. Det är lök? För det är jävligt lökigt idag. Det är därför jag lagt till det. Vi har barbecuesås, har vi på. Vi har dubbla ost ifrån Värde Gårdsmejeri. Mycket bra ost. Helma måste ha Helmas majonnäs. Sen kör vi även ett annat bröd som de flesta inte har kört med. Hela vägen ifrån Kungsbacka faktiskt. Så det var 8 timmar med bil. Sen har vi lite silverlök här på toppen. Inte för mycket. Och sen den berömda coleslawen. Bacon glömde jag också. Men jag får ju se vem som får rätt börjare. Man får hoppas att jag har lite tur att det är, jag vet inte, den som är sämst som kanske får en sämre början och så vidare. Jag vet inte. Vi får se vad som händer. Det blir spännande i alla fall. Kan gå hur som helst. Det är lite som roulette här liksom. Jag kanske hamnar på grön. Oddsen är ju inte med mig liksom. Men man vet aldrig. Jag är lite ovan, jag är inte på hemmaplan. Jag är 8 timmar härifrån så... Och sen är jag inte van vid en sån här pitboss. Ah, det är kul! Jävligt kul faktiskt! Vi har dubbla skivor, 80 gram ungefär. Sen kör vi en coleslaw och även lite lök. Vi kör silverlök. Och sen toppar vi med Hellmans majo. Så, nu kör jag med klar här. Tja, mitt namn är Filip, även känd som Hellman. Jag kommer från Halland och jag var med i avsnittet i Halland då såklart. Vad gjorde jag på min burgare förra avsnittet, kanske ni undrar? Jo, jag gjorde en burgare med coleslaw på och barbecuesås. Även dubbelpuck. Det som skiljer sig åt idag är att jag har silverlök på. Jag har lite Hellmans majonnäs på, bacon och sen även ett annat bröd. Vad jag tror om mina chanser att vinna, jag tror ändå att, alltså jag ska vara helt ärlig, jag är realistisk. Jag tror de är ganska låga. Jag har sett någon grabb från Gotland som äger någon vagn eller någonting och någon som har tävlat i SM. Och så kommer jag här inifrån andra chansen liksom och bara
Jag är en lallare på heltid och nu ska jag leka mästerkock. Det är... Nej, jag tror de är låga. Då har vi nästa person som är på G in. Filip Hellman, om inte jag är helt fel. Ja, här är jag! Här är han! Här kommer han och vinkar hela vägen från Varberg. Ja, men... Vad har vi på denna början, kanske ni undrar? Vi har bröd såklart. Vi kör inte det bröd som är här, utan vi kör med Martins potatisbröd. Sen har vi lite barbecuesås. Kör vi dubbla puckar, köttet som fanns här. Och så lite ost. Värde. Dubbla ostskivor också såklart. Sen kör vi lite silverlök och sen även coleslaw. Och det är det jag har på början helt enkelt. Den ser god ut. Den ser god ut. Ja. Jättegod ut. Har du bacon också i det eller? Ja, bacon. Har du något att säga, Micke? Jag sitter och sjunker in lite där fortfarande och försöker hitta liksom smakerna. Jag vet inte om man säger för mycket eller för lite eller vad... Jag gillar det här brödet som fan. Och det är ändå kul att du inte kör någon majonnäs utan du körde bara bolkes och så på också. Ja, jag hade nog lite. Du är lite majonnäs. Ja, okej, jag försvann lite för mig. Ja, det är lugnt. Det är bra, jag gillar det. Ja. Nu har inte jag på mig god resa, jag kan prata om det. Tack. Nej, men det var god. Det gillar mig. Jag gillar saftiga burgare. Ja. Och den är inte liksom jätteplatt. Nej. Så den är saftig. Ja. Inte saft och gott. Och grejen är, jag kommer ju inte kunna käka upp den här. Om ni inte har basilskräck, först den fram, det är bara vi kommer att ha den här. Så. Jag hade lite otur med att jag fick inte så bra rostat toppenbröd där, men ja. Sen är jag lite emot coleslaw, men den var jättegod, även med coleslaw. Saftig, som alla andra sagt. Tyvärr så fick inte jag en bacon. Nej, just det. Men jag har ingen basilskräck, så jag fick Royce börjare där. Och det var det som fattades, så det var en bra liksom, balanserad börjare. Så bra jobbat. Men jag uppskattar också dubbelpuck. Jag tycker det blir snyggare. Går bättre oftast, så att klockan var att köra dubbelt tycker jag. Det jag gillar är dubbelpuck, coleslawen och silverlöken ihop. Jättegod mix. Och sen så, ja, lite mer rost på brödet ska jag ha. Ja, jättegod bröd. Tack så mycket då. Jag är klar nu och då kanske man undrar, hur fan, vad är känslan i kaggen? Jag fick smaka på början efteråt, den var god. Men jag är inte helt stolt va, jag känner att jag är fortfarande en amatörkock, jag är inget proffs. Jag har kollat runt lite här och fått en känsla av att jag kommer placeras lågt ner idag. Vi har en grabb som äger en foodtruck i Gotland som hade galler och det sjukaste jag har sett på början. Jag har aldrig textur, jag har inte ens hört det där ordet liksom. Men jag tror tyvärr att vi placeras lågt, men det är jävligt kul att vara här. Gött häng, god känsla, goda börjare, varmt idag, fint väder. Så vi är ändå nöjda med dagen va. Har du satt igång här? Okej, jag ställer mig på det högre. Hur är känslan? Lite smådarrigt så här. Men det kan nog vara bra. Varför känns det darrigt? Mest bara av tidspressen. Samma börjar som jag gjorde i avsnittet. Bara en liten touch-skillnad liksom. Det är lite karamelliserad lök. Det är lite pressigt bara. Ska jag väga? Nej. Det här är en smoky dressing, en rökigare hamburgare dressing. Det är rökt paprika i den. Det här är våra hamburgare. Ta dem här. Vänta nu Här har vi hemmagjord chili mayo. Det är lite den som är stjärnan. Erik Svensson heter jag. Jag kommer från Timrå. Jag var med i Västernorrland avsnittet. Då gjorde jag en burgare som inte skiljer sig så mycket från den här. Ganska små justeringar. Det är väldigt mycket duktiga kockar här idag, så att jag tror att jag kanske hamnar någonstans i mitten av fältet. Tror inte att vinstchanserna är så där jättehöga, men man kan alltid hoppas på det bästa. Ägaren av BAP känns ju lite så här, han är lite läskig. Lite av utstyrseln han har också, ser lite så här maffiabossig ut. Det känns som ett gött gäng allihopa, så det ska nog gå bra. Ja, yeah! Då är Erik på väg in, nummer 3 här. Men Erik, berätta lite om var du kommer ifrån och vad är det för burgare, så folket får veta.
Ja, jag kommer från Timrå, strax utanför Sundsvall, uppe i norr här. Det här är typ exakt samma burgare som jag körde i Santes avsnitt som jag var med i. Det är alltså ett briochebröd med hemmagjord smoky dressing med lite rök i paprika. Ett salladsblad, mest för syns skull. Lite silverlök ovanpå det. Smashad köttpuck. Och så har vi vädrad cheddarost på med lite karamelliserad lök, en hemmagjord chili mayo med en skvätt av Carolina Reaper som är världens starkaste chili. Och så locket uppe på det. Hallå? Ninos, han är inte så glad här, han gillar inte chili. Han är lite nervös. Ja, men jag kan tillägga att Sampe har klarat av att äta den. Ja, men då är det okej. Okay. Ja, jag tål inte chili längre. Okej. Men det kommer efter. Sen tänkte jag tillägga också att början, det var inte så simpel. Ja, men den är simpel för mig. Den ser god ut. Det var trevligt med lite sting, för det har de andra början inte haft, så det var trevligt. Och det var inte för mycket heller, för det är lätt att man kan gå overboard med detta. Eller vad säger du nu? Okej, det kanske var lite mycket, nej. Men det var trevligt. Det var faktiskt på gränsen, så det var inte så farligt. Men det här var en bra burgare i min smak. Utseendemässigt var den väldigt fin, för den hade lite grönt salladsblad så gjorde att den såg lite mer fräsch ut. Men det märks ju att jag och Linus har jobbat tillsammans ett par med burgare, för att jag tänker exakt samma sak. Så jag håller bara med. Om man skulle kunna tro att jag också jobbar med, för jag tycker exakt samma sak. Alltså. Vi har jobbat ihop. Exakt. Ja. Men det är kul att ni vågar ändå trycka på lite. Alltså inte att man fegar och tänker bara, nej, man tycker att det är starkt. Det är starkt. Det är Carolina Reaper, så det ska ju vara starkt. Alltså det är sjukt hur du har fått till smakerna. Fan vad bra det funkar ihop alltid. Det är liksom blandat vilt på ett sätt, men det går ihop så jävla snyggt. Ja, jag håller med dig. Du har fått en bra balans i den här fast den är het. Och den är krämig, den är god. Bäst stekfyrta hittills. Riktigt god. Tack. Jag tycker det gick faktiskt ganska bra. Det var bra ord från juryn och det kändes bra på scen. Alltså jag hade kunnat slarva lite mindre med upplägget. Det var ganska stressigt där i och med att vi bytte tider, jag och en annan. I övrigt så är jag fan nöjd med det mesta. Jag har någon baconen och den rostade löken och fyllde jag resten. Det är ett bra samarbete tycker jag. Vi hade ju velat ha lite mer fett i köttet, men det är väl det enda vi kan klaga på egentligen. Resten går som du ska. Du spanar in folk här. Ja. Jag måste ju hjälpa dem att komma in i rätt sinnesstämning. Det ser bra ut. Det här är grabbarna gruset. De fick göra något delta som dubbelmacka. Är det någon som du är lite extra rädd för? Är det någon som Arvid. Är bassare idag? Arvid. Ja. Jag tror det är, han är favoriten. Han är den jag satsar mina pengar på. Börja med bröden lite nu, snart våran tur. Här har vi guldbrickan som Sampe ska få in i käften, som jag sa i senaste avsnittet. Men jag menar självklart det som ligger på brickan och inte brickan. Det är liksom, nu bosätter jag mig här vid liksom det här lägret jag ska skapa min kreation. Så att man måste ju känna sig som hemma liksom, så att jag bosätter mig här tänker jag. Vad är det här för någonting? Berätta. Oj, förlåt. Jag håller på med en beer battered schalottenlök här. Den här läget har dratt nu i 3 dagar. För att löken ska suga upp den här goda beer batter som heter det. Det är en Arboga 10,2 den här, jag har provsmakat den King Kong liksom. Men all alkohol kommer att filtreras bort liksom. Så den, och den, det är ju då bikarbonat den här smeten. Och den, alltså, den blir så otroligt frasig när man friterar. Sen friterar jag i hängmörad talg också. Ja just det. Så det är många olika komponenter den här. Det är helt sjukt. Ja, men det är kör vart. Det är bara det sista, the final touchen. Final touchen är det. Är den världsberömda friterade löken, en liten asiatisk mayo, honungslaserad bacon och picklad rödlök. Tror ni att ni har en fördel av att ni är två? Nej, nackdel. De andra har fördel. Vi är underdog skulle jag säga. Det är på andra. Det
Fan, nu är det nervöst. Mitt namn är Filip, det här är Elliot. Vi är från Öjersjö, lite utanför Göteborg. Vi var med i avsnittet Göteborgs eller Västra Götaland. Västra Götaland. Då är vi en ganska simpel hamburgare. Men idag tänker vi att vi ska köra en burgare som är lite asiatisk inspirerad. Så vi tror det kommer gå bra. Vi har ju en nyckeldel kvar från första avsnittet och det är ju den egna friterade löken. Och ja, det är bara att höra här. Vi har ju hört lite rykten att det är en del deltagare som har härmat oss. Men vi är inte så oroliga, jag tror inte de kan göra lika bra lök som vi. Våra chanser idag, vi tror att vi har lite chans. Folk verkar riktigt professionella här, så vi får se. Men vi ska göra vårt bästa. Ja, man kan ju vinna på lite olika sätt, man behöver inte vara bäst för att vinna. Vi har lite planer, men vi får se vad som händer. Då är det dags för Göteborg att kliva in. Välkomna upp grabbar, det är bara att stiga på scenen och berätta om ert mästerverk. Då har vi våra börjar här, Göteborg. Börjare, lite bacon i botten med honung, chili honung, lite kött, högrev, vingla, vedaost. Sen har vi lite picklad rödlök, lite friterad kalottelök och till sist då våran sås. Som är lite hemligt, men det är en lite asiatiskt inspirerad sås. En fråga. Så det är väl bara en grej då? Den här friterade löken vi har haft, det är ju våran specialitet va? Jag tror inte många kan göra en så bra lök som jag har gjort här. Det är ett hemligt recept som går långt bak i tiden liksom. Så vi hoppas den smakar. Tack! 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 Tack. Riktigt bra burgare. Det roliga med den här, den hade lite av allting. Det var inte de andra burgarna haft. Ni hade lite sting, ni hade lite sälta, ni hade lite sötma. Spännande textur med den här friterade löken. Förlåt att jag säger allting du ska säga. Den här gillar jag jättemycket. Sjukt bra jobbat. Go Göteborg. Jag har inte så mycket mer tillägg. Jag gillade ju verkligen krispet från den friterade löken. Den var klockren. Så att, kom ihåg det receptet. Jag känner likadan som Linus och Celine här. Jag tycker friterade löken var väldigt god, även det hela kombo. Riktigt bra burgare. Jag kan bara hålla med mina jurykollegor här. Det här är gott och jag är uppenbart att de tycker att det är gott också. Den här friterade löken är den är något vad det, vi kan snacka om den sen. Får ni en ut recenten? Ja, men det är gött. Det är det jag säger. Jag vill inte säga för mycket nu, framöver. Jag sa lite för mycket sist. Jag är inte själv nu. Nej, jag skojar bara. Nej, men det är bra. Alltså, textur, smak, allt. Löken, texturen, riktigt gott. Och sen så just att ni vågar sticka ut lite sötma. Det tycker jag får, det kommer att gå ihop. Jättebra. Tack. Hur kom ni på att använda just den här såsen? Nej, men alltså, vi vill ju köra lite annorlunda då. Ingen vanlig chili mayo och vissa som är så. Så vi tänkte lilla asiatisk mat på den här två. Jag gillar den här gochujang, chili-pasten. Det passar bra i mayo. Chilin i den här början var jättebra balanserad. Tack. Alltså overall, med tanke på förutsättningarna, så är jag väldigt nöjd med resultatet. Vi fick till kalottenlöken, tyckte de såklart att den var ju väldigt god. Såsen tyckte de också var god. Sen så köttet är vi ju inte nöjda med, men det är ju lite samma förutsättningar för de flesta här. Det är vissa som har tagit med sig och det är ju inte något vi kan hjälpa över riktigt. Om vi hade tagit med eget kött, då tror jag topp 3. Men nu vet jag inte. Ja, alltså alla smaker satt ju där, tycker vi då, och domarna höll med om det. Texturerna och så, det är ju i köttet då. Det var dålig stekyta, för lite fett helt enkelt. Hur känner vi? Bra, måste hålla värmen. Ja, det är så att stekbordet här är verkligen mycket upphöjt från brännarna. Okej. Som gör att värmen tappas jävligt fort. Ja, det är så. All right. Men det ska nog gå bra där, tror jag. Det går nog bra. Det låter bra. Det är så jättekul att... Jag tycker det är bra att få mig alltså. Det är, jag har liksom 5% Burger Gang liksom. Det är nya grejen. Så att jag känner att jag övar på här. Det känns bra. Jag har bra självförtroende. Det känns jäkligt bra faktiskt. Dock så har jag inte riktigt själva smash-momentet börjat än. Och det är där det kritiska faktiskt kommer in. En fågel viskade i mitt öra. Du har lite speciellt kött med dig. Ja, men precis. Vill du utveckla lite? Ja, alltså, jag har ju då verkligen nördat ner mig på den här köttblandningen då. Det här är en rå som heter Rubia Galega.
Den har hängt i 2 månader. Vi ligger runt 40% i fett. Och den här kostan då, som har dött för min skull, heter faktiskt Sven. Och det är 100% riktigt. Jag känner en nörd som är... Han känner alla kossor på hela ön liksom. Han sa, du ska få Sven, för han är en 5-plussare liksom. Där ligger alltså Sven, säger du? Det är Sven alltså, jag lovar. Ja. Så idag ska vi smärsa Sven. Just nu, de här två här. Det är fan 9 av 10 spel att säga. Det är varför jag lägger bröden uppåt för. Jag fick ett tips av Emil här. Genom att vi sticker i smör. Och jag vill ha det här crustet på brödet. Om man tar brödet uppåt så har vi en teori om att smöret kommer liksom utsöndras uppåt. Det ångar uppåt. Ångar uppåt. Oj, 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 men kolla ytan på brödet. Jag gav det 10 av 10. Ja, det här är ju... Ja, det här är ju typ 10 av 10. Eller? Ja, det är nästan Donken perfektion på mig. Ja, men verkligen. Fan, så det kan jag inte säga. Donken nailer ytan. Ja. De nailer ytan 10 av 10 gånger. Om det är något det... Donken ska ha cred på så är det crispet på bra. Alltså, visuellt, de lyckas med ytan. Ja. Nu är det bråttom här. Det här ska nog gå bra, tror jag. Fan, vi är här för roligt. Inget annat. Det här är högrev 70% med sen är lite brelig entrecote, lite ryggbiff. Det kom lite mycket peppar på ett ställe, men jag får hoppas på att mäta från andra hållet. Jag håller på att honungskaramellisera det här iberico baconet. Och där har vi den här. Det här är en beer batter, det är kalottenlök med armoniga grejerna. Och den här ska vi då köra på en gång till, den här kalottenlöken. Ska vi köra på en gång till? Jag har fått klartecken nu att jag kan lämna in till klockan 1:05 av Kristoffer här då. Så att det kommer dra igång om 10 minuter. Nu har jag min grill här borta då, som jag har förberett och bränt in ett stekbord på. Det är där vi kommer köra. That's where the magic is gonna happen, så att säga. Det finns några här som har tippat dig som en favorit. Jag axlar det ansvaret. Alltså, det är ju såklart jättekul att jättemånga har tippat mig som en favorit. Men jag kommer vara ödmjuk och jag kommer göra mitt bästa, så får vi se hur det går. Men såklart jag hoppas att jag vinner liksom. Ja, men det snackar vi. Alltså, jag blir tårögd när jag ser alla de här deltagarna tävla liksom och bli bäst. Men jag tycker alla kämpar på jävligt bra faktiskt. Det är vad jag tror. Och enligt mig är alla vinnare. Det här är mina grabbar. Det här är vanlig majo. Kör vi botten. En fin cirkel runt. Det här är mina grabbar. Deltagning kör jag på det andra och jalapeno mayo. Men det är gjort en bättre. Idag kör vi baked garlic med koriander och jalapeno. Sen har jag också lagt i lite champagnevinäger som lyfter syran i den här. Så det här är en omgjord variant som jag tycker smakar mycket bättre. Jävlar! Nu snackar vi alltså. Det där är grejer alltså, det kan jag säga. That's the... Här är det kallt alltså. Vad har du då? 150 här. Här är 290-180. Vad är det där? Ja. Får försöka klämma in skiten i det där som har måste. Ja, får göra. Jag kan säga så här, innan jag kom hit var jag lite nervös, men pulsen börjar lägga sig lite faktiskt. Vi måste springa vidare här, vi får inte tappa köttet. Vi preppar löken så länge. Jag kan säga så här, innan jag kom hit var jag lite nervös, men pulsen börjar lägga sig lite faktiskt. Och här har vi då bröden. Det är ju då ett potato brioche från Barbecue Company. Samma som Arvid kommer köra med här. Han kommer tyvärr sist på lottningen, så... Wow. Jävlar vilka fina burgare. Nu är det dags. Mitt namn är Anton. Jag var med i Sampes video Östergötlands avsnittet. Då bjöd jag Sampe på en dubbelpuck vagi-kött med en jalapeno och koriander mayo samt färsk chili och picklad silverlök. Men idag har jag ett litet nytt koncept. Har jag höjt ribban lite. Sampe sa man kan alltid göra en burgare bättre. Så det har jag utgått ifrån. Så idag så kör vi en baked garlic koriander jalapeno mayo med isad silverlök och en gurka som är inlagd i chili och vitlök. Min mayo tror jag sticker ut en hel del. Den har en lite annorlunda smak. Det finns både sting, det finns lite vitlök och en hel del syra.
Och det är den som lyfter min burra idag. Jag har pratat en hel del med de andra tävlande. Väldigt, väldigt många duktiga. Det är många som jag själv ser upp till. Kommer jag topp 5, då är jag nöjd. Självklart, man försöker alltid att vinna. Man är en tävlingsmänniska. Men jag ska göra så gott jag kan. Kommer jag sist, då är jag ändå nöjd. För det är väldigt kul att vara här och det är härligt folk. Då kör vi. Och där kommer han! Oj, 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 de där såg inte dåligt ut. Anton, 27 år gammal, från Motor Östergötland. Idag tänker jag så här att jag ska bjuda domarna på en dubbelpuck höger, blandat med antropå och ringa. Samt i botten kör vi vanlig Helmas Mayo. Så kör vi isat silverlök, dubbelpuck som sagt, med cheddar på. Sen kör vi en gurka som är inlagd i vitlök och chili. På toppen så kör vi en baked garlic koriander jalapeno mayo. Förra deltävlingen tog jag Simons recept. Och koriander och jalapeno. Men jag tänkte säga, jag gör om den. Det är ju hittills ut på den. Jag hoppas det smakar. Det ser ju fruktansvärt saftigt. Är det boxatost på den, eller? Alltså, wow. Man känner en väldigt bra balans i krämighet. Kanske lite för mycket dressing på, ska jag säga. Men det finns textur, det finns smaker som höjer köttet. Jättegott. Jag gillar ju att du har det simpelt. Lök, sås, gurka, ost, kött. Jag känner igen liksom smakerna från min egen produktion. Bra jobbat. Nej, men den är grym alltså. Strukturen i den, det är liksom precis som en kamarad burgare. Att den ska vara mjuk och saftig och ger om det ska ändå finnas en knäckhändelse på vägen innan liksom, tuggan sluts ihop. Och sen tycker jag det är lite kul med den här gurkan och dressen. Det blir lite, typ om man gillar gurkmajo, typ. Så har den lite den... Det här luktar med gurkmajon. Men det var riktigt bra. Instämmer bara Roy, så jag vet inte om han lämnade någonting kvar till oss andra, men han sa så mycket. Men det var riktigt bra och jag var imponerad över jalapeno dressingen där också. Syrligheten var spot on på den här. Det är nog det jag vill highlighta mest. Alltså, riktigt trevlig syrlighet och sen är vi stora fan av brödet också. Tack Linus, ja. Det var alltid allt jag tänkte säga. Fast jag tänkte jag tar någonting annat. Jag tänkte säga att jag gillar ju sesamfrön. Jag är en sucker för det. Så att, för mig var ju det också extra pricken av it. Nej, för mig är det en klassiker på hamburgare. Sesam ska det vara. Nu har jag lämnat in mina burgare precis. Djuren verkar tycka om dem. Jag gick in med inställningen att jag skulle göra så gott jag kunde. Och jag är nöjd med min insats. Och mer så kan jag inte begära. Hoppas det går vägen. Som tidigare sagt också. Väldigt hård konkurrens. Alla killar här är sjukt utruktiga. Jag är nöjd och jag tror att det blir riktigt bra ändå. Nu har jag byggt upp. Det är en grej som är att jag har ju aldrig gjort den här hamburgaren förut. Jag bara, det här är riktigt wildcard egentligen. Jag har bara byggt ihop den här burgaren med huvud och tänkt att den här ska nog vara en bra burgare liksom. Okej. Okay. Nu har vi 5 bottenbröd, 5 toppenbröd. Sen har vi den friterade löken här. Det här är ju liksom en deluxe-version av en rostad lök skulle man kunna säga. Och det här är ju då, jag har jobbat otroligt mycket med textur. Samma sak karamelliseringen på stekytan på köttet. Nu ska vi gå på med köttet här. Sen ska vi köra vår honungsbacon som ligger här. Så här har vi då ett iberico bacon. Fläskets wagyu skulle jag kalla det för. Och det här är ju liksom... Det har en sån typ smörig smak nästan. Och så har vi dratt i lite honung på det här också. Så att det ska få en liten smakbrytare. Så att nu åker vi med köttet här. Och eftersom att jag var tvungen att plocka början så snabbt. Det var att om köttet inte skulle bli torrt. Så lägger vi på några slicer till här. Och så drar vi på den här. Bra, då åker vi på med köttet här. Då har vi på 2 skivor med cheddar och 1 skiva med pepper jack per dubbelpuck då. Det här får inte heller vara för mycket liksom. Lite sötma, lite sälta. Och sen, nu saknar vi någon typ av frisör. Då har vi friterat kalottenlök, vi har honungskarameliserat bacon. Då har jag gjort en chili och persiljepicklad silverlök. Och den har vi här då. Och den här är helt makalös. Det är bra krisp på den, bra frisör. Någonting sånt där skulle jag vilja säga. Tjenare, Benjamin Ljungberg var med i avsnitt nummer 6 nere på Gotland, vår vackra ö där nere. Min burgare som jag gjorde till Sampe nere på ön, det var ju en väldigt simpel burgare, bra smaker. Avokado, vitlöksmajo, karamelliserad lök och hängmörad kött. Jag kommer fortsätta köra på det där hängmörade spåret med faktiskt ännu bättre kossor har vi då att jobba med. Vi har 5 plus kossor och jag vet faktiskt vad de här heter, men det kommer ni få se sen när stektidsmomentet kommer igång. Det är 5 plus kossor, en ras som heter Rubia Galega. Så vi kommer jobba extremt mycket med stekyta och kryddningar på köttet. Samtidigt då som vi kommer köra väldigt fina tillbehör. De gifter sig otroligt bra med varandra. Så att, alltså, ett ord för den här början och det är harmoni alltså.
Min burgare är unik på det viset att jag kommer jobba extremt mycket med komponeringen. Det är inget som ska sticka ut. Smakerna sitter till 110% och jag har verkligen finlirat på det här köttet som jag kommer använda. Stekytan, tillagningsprocessen och allting. Det är väl många som har sagt att de kommer tro det går bra för mig. Men jag ska vara mjuk och säga att jag kommer göra mitt bästa. Sen får vi se hur det går. Oj, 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 nu kommer Benjamin här. Välkommen upp. Tack så mycket! Det är något av det sjuka jag har sett. Du, här har du. Ja, tack så mycket. Du får du ha den här. Ja, jag berättar om dig själv och din borgare. Okej. Ja, men tjena, tjena allihopa. Jag heter Benjamin Ljungberg, var med i episod nummer 6 av Sampes burgarjakt. Den här burgaren då, det är en burgare som jag faktiskt aldrig har lagat tidigare. Jag äger ju en food truck som vissa av er kanske vet. Tänkte att jag skulle komponera upp någonting som funkade riktigt bra. Inga smaker stack ut sådär. Vi kan börja nerifrån. Vi har The Barbecue Companys potato brioche. Sen har vi en kalotterlök som jag har gjort i en beer batter. Som har fått kalljäsa så att den ska bli porös. Och när du friterar den så blir den väldigt krispig. Så får du bra textur i början. Sen på det har vi två stycken hängmörade. 140 gram, ungefär 40% fett för att få en så bra majorfekt som möjligt. De krymper rätt mycket va, så man får en färdig puckvikt på kanske 100 gram någonstans. Sen har vi två skivor cheddarost och en pepperjack-ostskiva från Vädde. På dubbelpucken så har vi ett iberico-bacon, vilket är fläskens vagir skulle jag kalla det för. Sen har vi en chili och persiljepicklad silverlök, i en vanlig 1-3-lök bara. Sen har vi då en umami-majonnäs med rätt mycket smak av vitlök i potten och toppen med lite vitvinsvinäger, saltpeppar, bakad vitlök, lite vanlig vitlök och lite sånt där. Så den är ju, det är ju inte så komplicerat, men jag tycker att de lirar jäkligt bra alla de här smakerna. Alltså. Ja, nu får ni prata. Det jag vill säga är att jag gillar en burgare när man bara tar första tuggan och bara känner sig lycklig. Då är det en bra burgare. Så att jag säger så mycket. Jag känner faktiskt likadant. Den friterade löken stack ut. Jag gillar den. Baconet satt bra, så att det var riktigt bra med det. Jag ska bara säga en sak. Fy fan, vilken bra stekyta. Ja. Överlägset bäst hittills faktiskt, stekytan. Ja. Tack så mycket, det sitter mycket smak i den där. Jag har fått en sån här på våran lista du ska skriva betyg, så det är en som är textur. Den här är 10 i textur. Den är verkligen... Fan vad glad jag blir att du säger det. Jag fick ju se den här info med den. Och då stod ju att ni bedömer smak, textur, utseende. Och jag har gått extra hårt på texturen. Vi har baconet, vi har ju silverlöken som jag tycker är krispig. Och sen den friterade kalottenlöken. Det är oftast väldigt mycket mjukt. Man tuggar liksom bara igenom och sen har man ingen motstånd. Så det är... Jag blir glad, skitglad att du säger det. Den här kalottenlöken, den har ju verkligen varit... Alltså idag en sån hit alltså, på det vi har... Även där innan, alltså kalottenlöken, det gör ju sin grej i burgaren när den är riktigt krispig. Alltså det är textur på textur på textur. Kanske lite för salt på min smak, men resten gör att det funkar skitbra då. Men bäst stekyta, helt klart idag. Jo, men det gick bra nu när jag har lämnat in mina burgare här. Jag jobbade stenhårt med texturen och det tyckte de var en 10 av 10. Så jag är skitglad för det, alltså verkligen. Det är ett kvitto på allt hårt jobb. Jag har ju slitit som ett djur och jobbat mellan 16 och 20 timmar per dygn nu de senaste 8 månaderna. Och det har varit burgare, det har varit remokeri och allting. Men det är så otroligt kul när man liksom får utdelning för allt hårt slit man lägger ner. Just nu är livet fan bra alltså. Jag struntar faktiskt i vilken plats jag kommer på. Det är ju klart jag hoppas att jag vinner, men jag är fan glad över min prestation alltså. Jag kommer sitta och så räcker jag kan bara gasa lite med R6 så får jag ett leende på läpparna liksom. Men jag är skitnöjd över min insats, det är jag verkligen. Vi kör rucola, senapskräm i botten som är hemmagjord. Sen har vi rucola istället för vanlig sallad. Sen ska vi lägga i silverlök. Det blir nog tufft, tror jag. Jag har inte riktigt varit framme och kollat när folk har lämnat in sina hamburgare, men det låter som att de får ganska bra kritik. Får hoppas på det bästa, jag gör en ganska annorlunda burgare jämfört med vad alla andra gör. Då jag kommer använda ägg på hamburgare. Det är nervöst, man hör ju Gotland alltså, det är ju bra recensioner. Är det någon som ska vinna så är det ju egentligen han, men jag vill ju vinna såklart. Jag hörde ju, alltså, det lät ju sjukt bra, jag hoppas Nina kan få liknande recensioner alltså. Det är lite inspirerat av råbiff. Så jag kommer ha både
rödbetor, ägg och sen senapskrämen. Men jag tror det kommer bli bra. Så att vi fick en väldigt fin stekyta på början, så det blir ett plus. Sen här har vi rödbetor. Jag själv tycker att det gifter sig väldigt bra, sen är det lite knaper i det också. Så att det inte blir bara blaskigt. Så vi ägg. Då är vi snart hemma. Isad silverlök. Det drar ner smaken lite och sen blir det krispigare. För det är därför jag köper det. Och sen ska vi köra dressing i toppen också. Det är senapskräm. Så det är inte riktigt en dressing, det är mer en kräm. Och där är vi hemma. Tja, jag heter Jesper, kommer från Eskilstuna. Sist när jag gjorde burgare så gjorde jag en helt vanlig burgare. Ost, karamelliserad lök, en hemmagjord dressing. Burgaren jag gör idag, helt annorlunda. Inte någonting samma på burgaren överhuvudtaget. Väldigt annorlunda burgare, så jag hoppas att det antingen går här vägen eller så skiter det sig totalt. Mina chanser att vinna idag beror lite på. Det är som sagt burgaren, antingen går den hem eller så skiter det sig totalt. Går den hem, då tror jag att den har chans att vinna. Ägarna av Bapp, det är väl han som ser hårdast ut. Det ska nog vara bra. Då kommer Jesper här då med en stabil bricka. Det här är en väldigt spännande burgare och det kommer ni att veta. Varför? Jag heter Jesper Bolinder, kommer från Eskilstuna. Burgaren, både i botten och toppen, så är det en senapskräm. Sen är det rucola. En köttpuck med dubbelost på. Sen har vi rödbetor, ägg, isad silverlök. Och ja, jag kan tillägga att den har sån här hoppfunktion, så ägget är levande här, det kan flyttas här och så. Rucola, ägg, carbonara burgare. Det var en välkomponerad burgare med lite härlig sötma. Jag skulle vilja ha lite mer rost på brödet. Bra, god, lite råbiffstuk. Jag kan säga vad jag tyckte om den, och det är ju den här lilla extra funktionen att man kan hoppa ägget. Nej, jag håller med som mycket sa om brödet lite mer rostar. Men annars tycker jag det är en väldigt rolig burgare. Det var god. En eloge till att det är ingen vanlig burgare. Den var rolig. Den smakade bra framförallt, men liksom, det var ingen enkel burgare på det sättet. Så jäkligt kul att testa något nytt. Jag blev lite imponerad av kombinationen rödbeta ägg. Men jag tyckte att de funkar väldigt bra tillsammans faktiskt. Så det var intressant. Jag tycker det är jävligt gött med ägg och burgare generellt. Det enda jag hade velat ha som det finns salt, men resten är smakmässigt för att få upp det var riktigt snyggt. Så pröva. Då vill vi lämna in burgarna. De var nöjda med kombon. Den där dåliga kritik jag fick, det var brödet. Och lite dålig yta på det. Antingen svart eller så var det lite för ljust och då körde jag på lite för ljust istället. Men de tyckte att det var en bra kombo med ägg, rödbetor. Dressingen tyckte de var god, så jag är nöjd. Kommer det vara något liknande från förra gången? Nej, bara dressingen är exakt likadan. Och det kan jag avslöja nu att det var brint smör i Hellmans majonnäs. Det var det många frågade mig om, så det är den vi kör på idag. Sen är det lite egenpicklad jalapeno, Martins potato rolls, och sen är det silverlök. Och sen är det kött från en lokal bonde i Heby faktiskt. Så det är kött som jag har tagit hemifrån då, direkt från farmen. Vi kommer köra en tävling nu här på scenen. Jag kommer låta ut 4 stycken VIP-biljetter. Och då kommer man få en gratis burgare från Väderstödsrang, dryck, pommes, dipp och så vidare, goodiebags från alla sponsorer här. Som ni ser, det där området helt enkelt. Det man då ska göra är att man ska våga kliva fram och käka en burgare. Grejen med de här burgarna då, som jag kommer att bjuda på här, är att de är väldigt, väldigt starka. Extremt starka. Så vi får se om man vågar. Kan man ta en tugga så här igen, då får man en biljett. Hej allihopa, Ian här. Samer här. Vi kör alltid tävlingar, vi har alltid challenge och så vidare, det hör ju till. Det är dags för lite tävling. Vi har ju 4 burgare som ni kanske ser på scenen. I fickan så har jag 4 stycken VIP-biljetter som gömmer sig här. De kan man vinna. Nu behöver jag ha 4 personer, för det är så här, hoppa mig där, det är de som har kört den här challengen. De har lagt i lite starka såser i de här burgarna. Och vissa burgare är starkare än de andra helt enkelt. Så jag behöver helt enkelt 4 personer som vågar käka den här burgaren. 18 plus på det här. Tar man en tugga och liksom testar den, då vinner man. Då har vi 4 stycken 18 plus som vill stiga fram här i frågan. Välkommen. Har vi någon mer? Räck upp en hand. Välkommen. Kör du med? Ja. Vi behöver den sista. Ja. Han räcker upp båda händerna, då menar han allvar. Välkommen hit. Det vill bara ta en varsin burgare helt enkelt. It's very spicy burgers. You can eat it, you'll get a VIP-ticket from me. Du behöver inte äta hela, men gör det om du vill liksom.
Men käka är den tugga och svällen liksom. Där är jag med. Ja, det, och jävlar, första tuggen är det här. Två tuggen. Spicy? All right. Lite kommentarer då. Är det någon som har fått en riktigt stark knackare? De kanske har överdrev va? Kanske inte var stark jazz. Jag har ingen aning. Är det en prank or vad ska vara någon? Men vadå, var det inte ens lite spicy? Ja, lite. Ja, hur var din? Det var skitstark. Okay. Men du åkte på en riktigt stark? Inte? Du skojar bara. Okej, okay. Vi alla har crankade istället. Men ni alla har ju tagit en varsin tugga här nu, utan problem. Så det är bara att ta en varsin ticket här. Så kan ni kliva över till området där, beställa en burgare utifrån Väders restaurang. Och goodiebags av sponsorerna. Och bara njuta lite. Det var lite starkt. King, lite starkt. All right, det är bra att ni vågar vara med på det här. Applåder. Jävla glider av kött alltså, det var ju så jävla fettigt, så det jag får att funka liksom, det kommer bli ultra smash här. Mycket salt och peppar, riktigt. Det där smaken sitter alltså. Kul att få med, kul att se alla duktiga burgarmakare. Då får vi se vart vi hamnar då, vad vi gör tycker, det är ju upp till dem slut av dagen liksom. Här ska vi kandera lite bacon till att börja med. De andra som har gjort har ju lämnat, det är stökigt om att titta. Så du menar att du har sämre förutsättningar för att du inte har gått de första? Fick ju städa bort hela bordet. Hackat silverlök, jalapenos, kött från Heby gårdar. Och sen har vi väddeost och Martins potato rolls. Tjena, mitt namn är Rodin. Det var jag som var med i Uppsala-videon. Där körde jag en burgare där vi körde chili cheese, frittas, egen sås som jag inte har avslöjat än. Som jag kommer köra här även. Sen körde vi eget kött, Martins potato rolls. Mina chanser att vinna idag är ganska stora ändå. Jag har med eget kött så att det är bra. Jag vet att många inte har det. Sen tror jag att jag kan vinna på att jag har mycket hemmagjort liksom. Det är många som inte har det. Sen Ljungberg, han från Gotland. Det är han och Oskar, det är mina konkurrenter liksom. De är farliga grabbar. Sen Arvid, lillkillen också, han är farlig alltså. En domare är extra rädd för, det är Ninos från BAP. Han är lite maffia aura så att han är tuff. Bra Robin, peppa, kom igen nu! Yes! Är den på eller? Ja. Ja, bra. Nej, men vi har en ganska simpel burgare här och mitt tema här var farm to table. Så att vi har kött som är från en slaktare i Heby där jag kommer ifrån. Så att det är direkt från farmen om man säger så. Och sen har vi väddösost, silverlök, jalapenos från mammas lilla trädgård hemma som jag har fixat lite grann. Och sen har vi en majonnäs som jag har lagt lite brinsmör i. Men det är en simpel burgare som ska smaka bra. Köttet ska vara färna här. Saknar den ganska ofta kanske? Ja. Det är det här jag tycker om när den är enkel, men när den har så mycket karaktär, den sticker ut, den är god. Bra på det, jättegod. Nej men brunsmör och majonnäs, du vet ju hur vi liksom kommer att ta en burgare för våra hjärtan. Nej men jättetrevlig brunsmart och perfekt med dessert. Jalapenos som avrundar det här lite snyggt. Ja, men det här tycker jag är ett ganska bra exempel på less is more. Ja, det är intressanta ingredienser, men det behöver inte vara 12 olika ingredienser. Utan ett par få och det blir en bra balans. Så jättebra jobbat. Ja, det var jättegod alltså. Det är en enkel burgare som precis som man vill ha den. Jag saknade en grej kanske. Det kanske hade varit bra textur, men någon liten senapskrit kanske. Eller, ja, jag tycker det var riktigt nice. Alltså, den är jävligt enkel. Och det är jävligt gött för att du känner verkligen varje smak i sig. Less is more, absolut. Kanske lite mer stekigt om den ska vara vänlig. Men annars är den perfekt för det. Jag tyckte det kändes bra faktiskt. De var nöjda med början. De gillade mitt koncept. Det jag ville. Sen blev jag lite besviken på den Mickes burgare. För grillen hade lite ojämn värme på sig. Så att han fick lite sämre stekigt än de andra. Jag vill ju säga att jag vinner. Men ska jag vara realist så är det väl SM-killen där. Eller Gotland Smash-killen. Arvid, jag vill att Arvid ska vinna. Han är 12 år, han har passion, han är duktig. Han kommer komma långt i livet. Så även om han inte vinner idag så kommer det gå jävligt bra för den grabben. Nu har vi 8 stycken.
som har lämnat in sina burgare. Vad känner du än så länge, Jörgen? Alltså, positivt eller överraskande eller? Många av de här burgarna, det är ju bättre än på många ställen som är populära. Ja, de klassas som restaurangburgare. Du skulle kunna lägga många av de här burgarna på menyn utan att skämmas. Ja, absolut. Även fast vi har ätit 8 burgare, ingen har ju varit exakt likadan ännu. Utan alla har haft sin personliga prägel. Alla har haft också en förklaring till varför man valt att göra på det sättet. Som ändå är väldigt bra. Så det är ju riktigt roligt att få se det här. Jag ska också säga det att det är 2 som jag tycker sticker ut. Så det finns en skillnad där. Men alla har varit bra hittills. Vi testkör lite. Hur går det testet? Det går bra hittills. Hur går det med ditt eget företag också? Tror att det är en fördel att du är absolut yngsta här som tävlar? Fan, det här blir skitkul. Men vet, kanske det kan vara. Vi har lite picklad gurka. Lägger den på tork lite nu så att det inte blir blött och jävligt i början. 2x85, där ligger köttet på dem. Så vi kör dubbla puckar. Vad är det för kött? Det är en specialblandning på 6 olika detaljer. Är det någon hemlig? Ja, jag kommer att berätta det på scen sen. Men, Du vet verkligen hur man gör en stekpizza? Jo, men det är ju köttet som hjälper mig på det. En helt vanlig picklad gurka. Så jag har gjort en, istället för en 1-2-3-lag, så jag har gjort en 1-2-2-lag. I och med att gurkan innehåller väldigt mycket vatten. Alltså det är sån otrolig perfektion. Och jag har sett många börjar göra ska jag säga. I botten, brödet kan vi börja med. Jag har rostat det i gismör, vilket är klarifierat smör. Så jag har inget vassle eller något vatten kvar i smöret. Så jag har fått en perfekt gyllenbrun yta på brödet. Jag har 2x85 kött. Jag har vedderkällor. Jag har en picklad gurka, helt vanlig, 1-2-lag. Sen i locket så har jag gjort en fermenterad vitlöksmajonnäs med rätt mycket champagnevinäger. Som har rätt bra punch i början med syra. Mitt namn är Hugo Nielstedt, kommer från Forsyra. Jag var med i Smålandsavsnittet där jag vann. Det som skiljer sig i början då och nu är framför allt köttet. Då körde jag en burgare med vanlig majonnäs, lite champagnevinäger för en härlig syra. Jag hade karamelliserad lök, vedderkäddar och i dagens läge så kör vi en fermenterad vitlöksmajonnäs. Vi har en köttblandning på 5 olika styckdetaljer. Även köra vedderkäddar såklart. Och jag kommer rosta mitt bröd med ghee-smör, vilket är ett klarifierat smör. Jag får se lite hur det går. Jag är nöjd med burgaren i sig. Jag tycker att köttet sticker ut väldigt mycket. Jag kommer sticka ut i mängden också tror jag. Men jag får se hur det går. Här vandrar han. Och där ser inte helt fel ut. Vi värmer brödet. Jag har rostat det i ghee-smör, vilket är klarifierat smör. Vi har 2x85 kött. Och där i så har vi 5-6 olika detaljer av nötkreatur. Vi har hängmöra, entrecote. Vi har lite flapstick. Vi har beef. Vi har högrev. Och vi har short ribs. Och även hängmöra tand. Längst upp på början så har vi lite picklad gurka, picklat den i 1-2-2-lag i och med att gurka innehåller så pass mycket vatten. Sen har jag även gjort en black garlic majonnäs, så jag hoppas att smaka. Alltså spontant när man tar, liksom, när man biter en tugga i den så är det väl precis som Sampe sa, bara, shit vad gott, det här är en god burgare. Den har karamelliserad yta, brödet är knäckigt, smörigt och så. Ja, jag ska fan börja gå lik med den här sömnen. Nej, bra. Jag har inte sett. Ät och håll käften. Lite så, den är god. Det här är en smakbomb verkligen. Umami. Krispigt kött. Perfekt stekyta. Den smakar alltså nästan svamp. För att det är liksom så hög umami i den. Det finns ju någon liten svampsmak. Väldigt god. Jag älskar brödet. Du har rostat det väldigt bra. Bäst idag tycker jag. Nej, riktigt bra brödet. Och jag vill också fokusera på brödet faktiskt. Fan vilken frasig smörig yta. Det var riktigt. Och allt annat var grunt också. Ja, men jag kan väl välja något annat och prata om picken. Jag tyckte att den kompletterade väldigt bra med resten av grejerna. Så det var bra gott. Jag skulle kunna tänka mig lite mer syra. Det är det enda. Men annars.
Det är sjukt bra. Jag är nöjd med min prestation. Jag kunde inte gjort det bättre i alla fall. Jag är nöjd med mina råvaror. Jag är nöjd med det jag gjorde själv. Som majon och gurkan. Stekytan satt. Brödet stekytan satt också. Så nu är det bara invänta. Det enda med mig är black garlic. Och det är ju den här. Mitt hemliga recept. Black garlic mayo. Och det här är samma som jag hade när jag körde hamburgaren Sampe. Den jag bjöd Sampe på, där hade jag ett wagyu-kött. Och nu så kör jag det de har bjudit på här. Också den här kanderade baconen som ligger där. Så nu väntar jag bara på att grillen kommer upp i rätt temperatur. Har lite svårt att få upp värmen på den där, men nu är den på G upp i alla fall. Jag fick inte upp grillen i rätt temperatur. Jag vill upp 280 nästan. Jag kommer upp i 200. Man får jobba med det man har och göra bästa situationen. Vi får se hur det blir nu när vi vänder dem. Här har vi 85 till 90 grams puckar. Jag körde ju på den förra grillen, men problemet där var att den gasol var tyvärr slut, eller tog slut. Jag kom inte upp i rätt temperatur, så då var det bara börja om och köra på den här grillen då helt enkelt. Som sagt, man får köra med det man har och med de förutsättningarna som man har. Men man hör redan här nu att här får vi den här sista fräsljudet. Det är det man vill komma åt. Det är grovkornig. Får vi se. Ja. Dubbelåt. Nu kör vi den vitlagrade. Den här är bra. Nu är jag så jävla het. Man har gått och pratat med alla deltagare här och snackat med alla att man fan nästan tappade rösten. Och den här ligger där lite. Nu kan jag visa vad vi gjort här då. Då har vi black garlic mayo, vi har silverlök och sen så har vi då den kanderade baconen och picklad rödlök. Fan. Ja, fan. Benjamin, vill du smaka? Det här är det första jag käkar idag. Jag har inte haft tid att käka någonting. Okej, du får berätta för mig vad vi har på den här sen. Åh, jävlar. Den här är bra. Vad är det här då? Helvete. Alltså, 12 fast att göra här. Jag kan säga så här. Jag har käkat mycket burgare med dagar. Jag tror jag har käkat närmare 2000 burgare. Det här är en av de 10 bästa burgare jag någonsin har ätit. Va? Vad är det för sås? Det är någon chili... Är det vitlök eller vad fan är det? Det är jalapeno mayo. Det är jalapeno mayo. Den är grym alltså. Och kommer spinna sen på det. Det är alltså helt magiskt. Bra jobbat. Ja. Då får de bara ligga där och vila lite. Och sen ska vi lägga på dem och så ska vi servera. Oskar Strid, jag var med i Stockholmsavsnittet. Bjöd på en trevlig burgare då. Jag kommer bjuda på likadan burgare idag. Jag kommer göra min hamburgare med de tillbehör och de råvarorna som finns här idag. För det enda som jag har tagit med mig då som inte fanns här är black garlic. Men jag kommer köra med köttet, brödet, med osten. Ja, med allt som finns att tillgå här i alla fall. Jag tror att jag skiljer mig åt att jag är väldigt detaljerad och lägger ner väldigt mycket tid och liksom fokus på varje komplement i hamburgaren. Kör vi! Oj. När osten bara rinner ner där och man ser det. Vad kul att du får vara här. Och vilket gäng vi har som jury. Nu undrar ni vad ni har framför er. Det här är faktiskt nästan en kopia av den hamburgaren som jag serverade för Sampe. När han var hemma hos mig och provade. Skillnaden är bara att jag har jobbat med de råvaror som finns här. Men jag valde att inte ta med mig ett eget kött, eget bröd. Jag kände att jag vill spela på samma spelregler som alla andra. Så att jag köper det som finns här idag. Så det jag serverar är ett av de här schyssta bröden som fanns. Och i botten så har vi en black garlic mayo. Och det är det enda jag tog med då, black garlic. Och sen så har vi en fin hackad silverlök. Sen har vi dubbelkött som är 85-90 gram. På det nedre köttet så har vi en dubbelkeddar. Och för det övre köttet så har vi en vitlagad cheddar. Sen på toppenlocket då som man säger så har vi också black garlic mayo. Vi har en kanderad bacon och det är då Jim's bacon från Köpphallen i Barkeby, så den är super speciell. Den körde jag också på den här hamburgaren tillsammans. Den är kanderad då, så jag kört den under lång tid. Man får den krispigheten och sötman. Och sen så har jag också en picklad rödlök. Så det är i princip lite av hamburgare som vi serverar samtidigt förutom att då hade ett bagage. Om jag ska börja med en sak så är det ju brödet. Vilken rost. Ja. Riktigt grov. Ja, men jag körde också brödet under, som jag förklarade i videon där när jag gjorde ett sampel, så kör jag brödet under väldigt lång tid. Och jag har också ett speciellt smör, så man tar bort proteinet och smöret. Så det är rent smör. Klarifierat. Exakt, och det gör att det bränns inte. Så det jag penslade in brödet med, sen låter jag dem gå under lång tid. Så
som man får här. Det blir inte brända utan det blir en speciell färs på brödet. Jag ska säga så här, du är den som har fått till bäst stekyta med den färsen som ni har att tillgå här. Du har en dressing som den är god men den kanske tar över lite för mycket. Det är grym börjar. Tack. Grym och smaker. Såsen, baconet. Tack. Smakar riktigt bra. Så bra jobbat. Tack. Jag vill testa lite burgare där och bara runt och tjata mycket om det här crispy, karamelliserat. Och den här har, den här baconet, den är ju både crispy och karamelliserad. Och då betonar jag på karamell. Mm-hmm. Alltså det är nästan som att tugga på lite knäckkola. Fast det är bacon. Det går gott. Det fastnar inte heller lite, men precis så lite som man kan gilla det. Jag tycker det är bra balans på black garlicen med löken, med baconen. Så för min del så var det här bra balans i början. Så jag tycker det var väldigt bra balans, röd, väldigt bra och svart. Väldigt bra idéer. Jag är helt imponerad, det hände mycket i början. Allting spelar ihop, så det är nog det som jag vill ta med mig från den här början. Den är så himla välbalanserad och genomtänkt. Det som vi tjatar hela tiden om burgut, det var balanserat, genomtänkt. Sen kan du ha vad du vill. Runt jobbat, det känns som det är mycket tanke i den. Mycket tanke, extremt mycket. Ja, men det är väldigt mycket umami och jag tycker att det lyfter väldigt mycket för att det är ju lite det burgare behöver, det är ju umami. Jag skulle inte rekommendera här om någon inte gillar svamp för det får lite den tonen. Ja, men det tog lång tid att ta fram den perfekta burgaren som jag tycker. Mm. Och den serverade i Sampe och jag kom hit med den och då kände jag att jag vill inte ändra någonting. Nej, men det kändes bra det där. Svettigt, det är sjukt varmt, det är 6 grillar som står på maxvärme. Tyvärr den grillen som jag använde dog när jag körde köttet. Så att temperaturen sjönk, jag fick inte den stekyta jag ville. Så jag fick byta grill och köra om. Vilket gjorde att bröden hann kallna lite. Det blev inte exakt som jag ville. Men det blev bättre stekyta och juryn verkade tycka att komplimenten och att allt var bra. Så att absolut nöjd. Hur känns det? Ja, det känns riktigt bra faktiskt. Vad ska jag stämpa nu på en gång? Köttet vi köper idag, det är en blandning mellan bringa, högrev och talg. Med ungefär 7% talg, 23% bringa och sen resterande högrev. Jag känner att, alltså det är hög standard, men när man har varit här en bra och inte först ut så känner jag att nerven har lugnat sig lite. Det går att hämta hela stekytan här. Där löser vi. Oj, oj, oj. Jag kan säga så här. Det här gjorde du inte när jag var hemma hos dig senast. Det gjorde du inte. Satan i gatan, det ser stört ut. Det är otroligt. Min polare Albin har ju en riktigt speciell sås. Det här är en hemlig sås. Alltså vad jag minns av den här, vet, när vi hade varit hos Albin och käkat där. Det enda vi snackade om på bilresan hem till Stockholm i några timmar, det var om din hemliga sås och hur gärna vi ville få det receptet. Och det fick vi. Ja. Och den har vi gjort. Har du gjort den? Vi har gjort den. Ja. Och här har vi den. Men den blev inte lika bra som din. Men här har vi den idag, en exakt likadan som förra gången. Jajamän. Så bra, den är så bra. Kul att se. Den här baconen har vi stekt och hällt på muskvad och socker ovanpå för att få en lite annorlunda smak. Så när jag provlagade början så märkte jag att det var för fet. Så att när vi provade det här så insåg vi att det var den touch som vi behövde för att bryta bort det feta och få in lite fräschare smaker. Det jag lägger på nu, jag lägger på pommes sticks för att få en extra krisp. Domarna bedömer 3 kategorier. Smak, textur och utseende. Så det här gör jag då för att höja texturen i början. Okej, så här bakom mig just nu står de 2 sista deltagarna. Det är Arvid. Och det är Albin. Först ska Albin upp på scen, lämna som vi började. Han börjar närma sig sitt slut. Och jag måste bara säga, hittills, alltså vilken dag vi har haft. Det skulle egentligen spörregna och Oskar stod det. Så lita inte på den här väderappan, det kan jag börja med att säga. Det har varit extremt stressigt. Samtidigt väldigt, väldigt kul hittills. Vi är inte klara än, det är inte över än. Men det är där vi ligger till just nu. Så jag tänkte röra mig mot scenen. Och börja skrika lite. Är med. Hur mår vi Simon? Roy, hur mår vi? Nu mår skit. Alltså det börjar närma sig. Blir det löpandet sen? Jag är 100%. Är det så? Är det din fördel att vara bland de första? Eller? Eller vad tror vi? Nej, det spelar typ ingen roll alltså. Är det så? Men det är alltid klart att det är bra att vara första. Man går ju tillbaka och justerar lite. Och ja. Bara så, okay. Det är som att vi inte lämnar in betygen direkt. Nej, exakt. Så kan man ju gå och justera när man har ätit ett par stycken. Ja, men det är så. Ifall man har gett någon stark... Man har hållit ner smakerna, alltså inte ätit så mycket, så då är det okej nu att
smakerna finns fortfarande kvar. Ja, du har ändå gjort det. Ja. Från botten till toppen så har vi först brödet. Jag körde på brioche, blandat med potato buns. Det är Barbecue Company som de hade på plats. För jag kände att den hade lite mer studs i sig. Det andra såg lite torrt ut. Sen har vi baconet med muskvård och socker på när vi stekte. Pommes sticksen. Dubbelpuck med en cheddarost and pepper jack. Både saltat och pepprat köttet. Sen ovanpå så har vi picklad rödlök. Och sen kommer dressingen igen. Samma dressing som jag hade i botten. Jag heter Albin. Jag kom från Dalarna. Jag var med 83. Idag ska jag bjuda på en burgare som inte riktigt är lik den förra. Snarare lik kanske. Det som är gemensamt är att jag har en hemlig dressing. Jag smashade inte ens förra gången. Men idag så bjuder jag på en smashed burger med cheddarost, pepper jackost och sen lite bacon och lite pommes sticks också för att få lite mer knaprigheter. Alla andra deltagare här som är här är riktigt duktiga, men om jag sticker ut på något sätt så skulle jag säga att det är nog med såsen. De flesta av de andra kommer ha snorlika såser, någon form av garlic om jag skulle gissa. Och det där jag hoppas att det sticker ut med den här. Jag tror även texturen på min burgare kommer sticka ut. Då är det dags för Albin. Oj, oj, oj. Det var inte igår jag var hemma hos Albin. När jag var hemma så han smashade inte sina burgare då, för mig. All right. Den där ser inte dålig ut. Den ser inte dålig ut. Albin är näst sist ut. Tack så mycket. Så nu börjar vi faktiskt. Bästa stekyta, filma mig. Närma oss också. Tyvärr. Börjar du bli mätta eller? Yes, jag är Albin från Dalarna. Jag var tredje ute i tävlingarna. Vi var framför oss idag, en börjare på Barbecues Companies bröd. Potato buns blandat med brioche. Jag kände att briochen hade lite mer studs i brödet jämfört med potato buns, jag tyckte de såg lite tråkigt. Och ovanför bottenbrucken har vi bacon som jag har stekt med muskvarn och socker. Efter det har vi pommes sticks för att få en bättre textur i början. Efter det har vi två stycken 90-grams puckar. På den nedre puckan har vi en cheddarost, ovanför det har vi en pepper jackost, salt och peppar på båda puckarna. Ovanför början så kommer en picklad rödlök som har legat ungefär ett dygn. Och sen kommer dressingen igen som är en paprikastark dressing för att få lite häftiga i början. Köttet jag använder idag var en blandning av tre olika ingredienser. Vi har högrev, ungefär 70% och bringa använder ungefär 23% enkelt säkert. Och sen väljer jag även att slänga in lite tall för att när vi målade ner köttet så såg vi att köttet inte hade så mycket fett på sig. Jag älskar ju när det har det de mesta är så tunna. Så att det blir en grej man skulle nästan prova kunna ha tre. Man ser inte riktigt hur tunn smashad den här. Den här är hälften så tunn som de andra skulle jag säga. Och det är sin effekt. Tillsammans med den här mini pommesen eller vad det är. Ja, pommesen. Ja, men det var en god idé. Pommesen där och sen gillar jag lite sött på mig i dressingen. Jag gillar en touch av det. Jättebra smasha. Jag gillar ju tunt lager. Ja, men som Roy sa, det har ju gått med tunna smashade. Du har fått en jättefin stekyta. Du har vågat salta. Det är bra sälta över hela köttet. Det är liksom inte bara på något ställe utan det är en jättegod hamburgare. Välbalanserad, bra textur på brödet och alltihopa. Så här. Jag håller faktiskt med den med Roy och Micke sa med köttet. Jag tycker att det är väldigt bra balans med löken och pommes beans och bacon. Så jag gillar hela enkelheten i det hela. Såsen har riktigt bra burgare. Bra jobbat. Uppskattar balansen mellan sötman och sältan. Den var riktigt snygg. Och sen så var det lite stingande också. Det var inte perfekt, förlåt. Men det var riktigt snygg balans. Och som vanligt så snor Linus det jag tänkte säga. Jag tänkte det. Som du sa, kattan stinger kommer på slutet. Och det håller jag verkligen med. Men det blir inte heller att den tar över i nästa tugga. Utan balanseras väldigt bra. Nu efterhand, juryns tomatkvist min börjare. Som de säger, alltså stekytan, jag är väldigt nöjd med min stekyta. Det eventuellt skulle kunna lite bättre är att bröden inte såg så bra ut. Men alltså de hade en bra yta. Men när jag serverade dem där borta och jag satte på dressingen så såg de inte så här riktigt krispigt ut. Men jag kände ändå att jag fick lagret med krisp som man vill ha på brödet. Ja, jag är riktigt nöjd med min början. Hur går det? Det går bra. Det går bra, det går bra. Nu skulle du ändå kunna exposa lite. Vad är det för kött vi ser här? Det är hängmarad, högrev, bringa och nacke. Okej. Okay. Och du ska ha någon enhandsvariant här. Man ser ju vissa står ju så här liksom. Ja, jag tror det är enhand. Det är jävligt varmt nu. Ja, nej, men jag förstår det. Gatan i gatan, det där ser inte dåligt ut. Nej. Jäklar, vad sjukt det ser ut. Jävligt varmt här nere. Ja, jag fattar det. Den där glömde du värma på nu. Vad fan, tack så mycket. Nej, jag får tänka.
Isar silverök, hemmagjord jalapeño-majo i både tortilla och pommes pinnes. Mer än så är det inte. Okej, så här lägger du på dem för att fettet ska få droppa av då, eller? Så att inte brödet ska bara bli helt soggy och bara... Amen. Och det där köper jag helt och hållet. Det är bra. Nej, det här ser vackert ut. Hur ses du? Hur känns det? Det känns lite tråkigt. Lite tråkigt? Ja. Men vet du vad, jag pratade faktiskt med Jörgen precis om det där. Ja. Är det någon fördel eller nackdel? Och de säger att det är faktiskt inte det. Och man känner fortfarande, och de säger att de går tillbaka alltså, vad ska man säga, i tiden och ändrar lite betyg beroende på hur de andra framöver har gjort och så vidare. Så att du kan vara lugn. Ja. Jag heter Arvid Israelsson, 12 år gammal. Älskar att börja på fritiden. Jag har faktiskt inte varit med i ett avsnitt här innan, utan jag blev inbjuden som ett wildcard och Sampe Veto. Vad tror du om dina chanser att vinna idag? Jag tror de är ganska små, alltså. Men det är kul att vara här. Tror du att domarna är svåra att flirta med idag? Ja, det tror jag faktiskt. Jag har gjort börjaresen i mars. Fick ett stegbord och smasher när jag fyllde år. Så sen dess har jag på och kört varje vecka. Det har varit jättekul om så många som möjligt skulle komma till scenen. För just nu är den sista deltagaren. Han går upp på scenen nu. Det här är Arvid. Han är 12 år gammal. Och han är dagens wildcard. Mitt första avsnitt var i Skåne län. Och personen som vann där vågade faktiskt inte komma hit. Så då har Arvid skrivit så mycket till mig och visat så massa grejer han har gjort. Otroligt bra började. Det jag känner bara, vet du vad? Det bjuder över han i. Så får han bli ett wildcard. Vad känner du, Jörgen? Är du taggad på det? Jättetaggad. Jag kan säga så här, om man kan få hit en liten kamerabild på hur smaksig och saftig den är. Det ser grym ut. Och den här är otroligt saftig, Arvid. Det är, jag kommer surfplay med den här. Det är bra. Det är kompanis potit och brorsbröd. Min hemmagjorda jalapeño mayo. Och sen pommes pinnes och isar silverlök. Men så är det inte. Köttblandning är hängmöra, rödgrev, bringa och nacke. Bra det. Nacke. Ja, det är en sak om förut, Roy. Du får jag ska säga, Arvid. Ja. Jag har ett uttryck som jag brukar säga ibland. Det här är så gott att man blir förbannad. Det här är en sån... motherfucker. Alltså den är... skulle du öppna ett ställe bredvid Batt till exempel? Då skulle det vara så här... ska gå och käka på Arvids eller Batt? Tack så jättemycket, fina ögon. Den var riktigt bra, välbalanserad, stekisen, fantastisk. Sjukt imponerad att du bara 12 år och bara smashade ut den här början. Grymt jobbat. Alltså när jag var 12 så kunde jag mikra Billys pizza och koka ramen, sån här färdig paket. Så alltså det här är jävla imponerande. Det är... ja, det är klockrent skulle jag säga. Så tacka alla er, ni har gett mig hela vägen. Nej, jag håller med. För att vara 12 år. Få till allt det här, alla smaker, krusten på brödet, det är riktigt bra, imponerande. Lagom råvaror, såsen och bröden är balanserad, det är bra kött och även brödet är bra, så det här talar för sig. Ja, alla har ju sagt vad man behöver säga om den här början, det är magi. Stekytan är klockren och välbalanserad, det är riktigt gott. Ge en ordentlig applåd nu. Tack så mycket. Då har alla deltagare lämnat in sin burgare. Nu är ni klara, de har käkat upp. Och nu ska de egentligen räkna lite poäng. Vi kommer ta en paus på ungefär 30 minuter. Och sen kommer vi säga vem som har vunnit. Njut av vädret och allt som finns här att göra. Så har det gott att käka. Så ses om lite stund. Hjälp nu i början. Kunde varit lite rundare puckar, men steket var jättebra. Jävligt nöjd med burgaren, men ja, finns inte så mycket mer att säga. Jävligt nöjd faktiskt. Arvid vill bjuda mig på en burgare. Är det exakt den här som du... Jajamän. Det är så som sant också. Okej, som du gav juryn där. Jag vill den fan. Jag ska kunna få. Okej, wow. Det är bra. Den är otroligt bra. Riktigt bra. Den är bra. Här har vi han. Kingen. Kom ihåg han. Arvid. Ja. På riktigt nu. Han är 12 år och gör det här. Ja. Vad gör han när han är 20 år då? Det är lite det jag tänker. Han ska söka till mästerkocken och vinna och sen kommer ut och bli matkingen alltså. Exakt.
Gott folk! Efter 12 deltagare som nu har presenterat sin burgare, juryn har käkat, de har sagt sitt, så har vi ett resultat. Innan vi presenterar resultatet så tänker jag att vi går ett varv runt, så ni får säga några ord var. Ja, men berätta lite vad ni tycker helhet om det ni käkat då. Som jag har sagt, jag tycker att det är väldigt intressant att alla har hittat sin unika prägel. Så att alla burgare har verkligen varit olika på sitt egna sätt. Så jag är väldigt imponerad på alla som vågade komma hit och tävla idag faktiskt. Så att stor eloge för det faktiskt. Alla burgare har varit olika och det har varit superkul. Det skulle inte ha varit roligt med 12 vanliga cheeseburgare. Men så var inte fallet. Och alla höll jättehög kvalitet och skulle kunna äta några till faktiskt. Det är så pass. Det är så pass. Nej, inte för min del. Nej, det som Linus och Celine sa, det väldigt, väldigt bra burgare av allihopa, grymt jobbat av dem. Sen har det varit en hög standard och en hög nivå på alla burgare. Så jag har varit väldigt imponerad av allihopa. Sen tycker jag ett stort tack till Samte och Burger Store och Vedde. Jättefint uppstyrt och tack till alla som har varit här. Ja, alltså man känner verkligen det när man käkar de här burgarna. Precis som jag pratade om innan. Det finns nivån, lägsta nivån i Sverige nu på hamburgare, den är så hög att det är, det finns inget knappt dåligt längre, och de här hamburgarna vi åt idag, det är hög nivå på dem. Alltså om man kollar på hur burgarna var nu och jämfört med avsnitten, så är det ju många som har bättrat på sig, och som Roy sa, lägsta nivån är så mycket högre nu, och det är kul att se som fan liksom att vi håller bra standard här nu i Sverige, även på amatörnivå så är det liksom proffsigt. Bra jobbat alla deltagare och arrangörerna Sampe, Burger Store, Vedde. Ja, det finns nog ingenting att fylla på med, men det är 12 unika burgare som ligger på väldigt hög nivå. Alla har gjort ett väldigt bra jobb. Mycket inspiration från er allihopa. Bra jobbat allihopa. Stora applåd för er. Då är det dags för mig att nämna några namn här då, helt enkelt. Jag kan börja med att säga att folk har ju då rest land och rike för det här. Och jag måste bara säga stort tack verkligen till alla som kommit hit idag. Otroligt kul. Jag kommer börja från 12:e plats till nummer 1. Och jag tycker vi applåderar för varje person här. På 12:e plats har vi Jesper. På den 11:e platsen, Filip Hellman. På plats nummer 10 har vi en grabb som åkt hela vägen från Luleå, och han heter Martin. Plats nummer 9 har vi Erik. På plats nummer 8, det är inte hela vägen från Luleå den här gången, det är ganska nära, Uppsala, Rodin. På plats nummer 7, Filip. Oskar, hallå där. Plats nummer 5. Det är bra. All right, hörni. Nu börjar det, nu kliver jag ner här. Nu är jag så kvar lite till. På plats nummer 4 har vi Anton. De det är kvar nu då, det är Arvid, Hugo och Benjamin. Nu kommer jag läsa upp personer som kom på plats nummer 3, vilket är Hugo. All right då. Då står det mellan 2 personer. Det är Arvid och Benjamin. Arvid är då killen som kom in som ett wildcard, för att personen som egentligen skulle varit här kunde inte. Arvid är 12 år gammal och är sjukt duktig på det han gör, så han ska ha en stor eloge för det. Benjamin, hela vägen från Gotland. Han startar upp en food truck och går extremt bra för den, och jätteduktig han med. Nu tänker jag att jag nämner båda samtidigt här. Så applåderar vi för dem båda helt enkelt, tänker jag. På andra plats har vi Arvid, och på en första plats, grattis till Benjamin! Stort grattis! Ja, jävlar vad sjukt alltså! Grattis till Arvid. 5000 kronor, andra plats. Stort grattis. Benjamin, grattis. Tack så mycket. Första plats. Du har vunnit 10000 kronor. Applåder. På
Otroligt positivt. Vi kan börja med det där. Vad har du någonting att säga här? Tack så jättemycket för att du kommer hit. Jättekul att ha det här, verkligen. Du är otroligt och så duktig. Jag säger, du är bara 12 år gammal och du är så här duktig nu. Jag vet inte vad jag gjorde när jag var 12 år gammal. När du är 20 liksom, vad händer då? Det är sjukt. Så verkligen, och Benjamin här. Ja, alltså det är ju svårt att... Nu börjar jag prata av dialekten, men jag har ju gott lärning, det ska jag säga. Det är svårt att sätta ord på det såklart. Alltså jag är superglad och det är verkligen ett kvitto på allt hårt arbete man har lagt ner. Alltså jag har stått timmar, dagar som natt i den där foodtrucken och jobbat liksom den bästa stekytan. Prövat alltså mycket olika fettprocenter på köttplaneringen. Så alltså jag är så sjukt jäkla glad. Stort tack till alla liksom som har stöttat mig och morsan, och det var ju du som drog igång min karriär liksom. När du kom hem till mig för lite mer än ett år sedan liksom. Det var ju där allting började. Så alltså tack till alla liksom att ni hejar och Det är sjukt häftigt egentligen hur allt det började. Det började för lite över 2 år sedan. Ni åkte hem till några följare och käkade burgare hos dem och betygsatte lite vad jag tyckte och tänkte. Och sen blev det som en serie att jag reste runt till olika län i hela Sverige. Och drog hem till 4 personer. Jag valde ut en vinnare från varje avsnitt. Och nu sen var det 12 avsnitt liksom. Och nu står vi här och har styrt upp en final. Det är helt sjukt och det har kommit så mycket folk hit. Stort tack och tack till alla som varit med och sponsrat det här och hela juryn och allihopa. Så verkligen bara en stort tack från mig till alla. Jag tror inte jag har så mycket mer att säga. Om inte, jag tänkte om Kristoffer har något kul kanske han vill säga medan alla står här. En applåd för Kristoffer, ägaren av Burgers. Ja. Det här har ju varit en jävligt häftig upplevelse, måste jag säga. Jag är jättetacksam över samarbetet med Sampe och alla som har kommit hit idag och tävlat. Och alla som är här och besöker. Det är fantastiskt kul att göra något sånt här. Hoppas att vi kan göra det här nästa år igen. Tack alla! Ja, vad kul! Jag måste tacka för att du är alla fina kreatörer på sociala medier som har hjälpt mig hela vägen. Stora applåd till alla! Ja. Okej, så här lägger till. Jag glömde nämna Albin. Du kom på plats nummer 6, va? Exakt. Jag höjde matten. Det var en fantastisk sak som jag antar att jag ber så hemskt mycket om ursäkt. Jag ber en stor applåd. Tack. Men jag stod där och jag läste bara rader och jag bara... Men okej. Okay. Men du var grym. Ja, fan vad kul. Och jättestort tack för att du kom hit. Tack. Fan vad kul. Är den här såsen? Det är hemligt. Det är hemligt. Ännu en gång det är hemligt. Damer och herrar, var ska jag börja? Det är helt sjukt att vi har haft den här finalen. Att det blev som det blev nu. För 2 år sedan, när jag startade upp den här serien. Jag hade inte ens tanken att det skulle bli något sånt här. Jag tänkte väl, jag gör väl 1, kanske 2 eller 3 sån avsnitt. Och sen är det hejdå liksom. Och sen när jag började planera, vi kanske ska styra upp en final. Med 10 pers någonting som jag dragit hem till. Och tänkte att det här gör jag på bakgården hemma liksom. Inte att det skulle bli något sånt här. Burgerstore kom in i bilden och du vet, vi började planera och tänka bla bla bla. Vi kanske kan styra upp någon schysstare final. Och sen har vi gjort det här. Så det är verkligen extremt kul. Det ligger flera månaders planering bakom det här. Och bara att få hit alla personer hit. Vi har liksom flygit hit. Alla folket alltså från Luleå, du vet, i Gotland. Bil, tåg, flyg, allt möjligt. Vi har fixat hotell till alla. Det är så mycket planering bakom alltihopa. Och att alla ville komma hit och göra det här, det är extremt kul. Så jag vill bara säga tack till alla som har följt hela seriens gång. Tack till alla deltagare som kom hit. Ja, men tack till alla som jag har fått komma hem till och göra det här. Och tack till alla som har kollat, likat, prenumererat, kommenterat. Och förlåt om inte jag kommit till just din stad som du velat. Vem vet, det kanske blir en säsong 2. I så fall skriv det i kommentarsfältet om ni vill ha det. Så kanske det kommer i framtiden. Men tusen tack för att ni har följt den här serien från början till slut. Ha det så bra, så hörs vi och ses.